Jeg halde, du skal... God dag, og velkommen til tiltak til Gransjegaranen. Her er hendan 11. dagen i januar. Godt nyttår alt sammen. Det ikke bare 11. til korona. Det er en rikva folk som har meldt avbåd dette tiltaket. Vi har valgt at strømme det, så det blir til til begge tøymon som skulle være her, som var vågen som ikke kunne komme, men at den øren østene at fylte vi just en tiltaket. Jeg vil gjerne bjøre dere velkommen til disse her dette tiltaket som er om sjukkerkassagrunnen. Det er nå gå 6 år lien, så gjerne granskere fikk feie til sjukkerkassagrunnen at omsette. Enda mal vi det noen til åkken her er at legge fram en frakring og en ettermeting om hvordan stolen er brukt. Vi tar prentet en frakring som jeg kan jo. Skulle vi ha framlån i her? Takk. Vi tar prentet en frakring som tid at få i stetsen. Jeg får tått å begynne vi søvende om sjukkerkassagrunnen og om karmaner. Så er det for tått om sjående stolen og at enda en meting av Ursledon, om nyttene og lære som vi tar finne av sånn rundt. Halsetrykt var sett av stålen vi lå i 2009. Ta for sjukkerkassene i førjen og i søvnene. Tar her en lenge drikk av søve som ikke skal ta annars i her. Tar 8 nekker åkner som tar var drutt tjekk om hva vi skulle gjøre vi, eller det var ikke vi som tjekk oss ta det politiske skipene, og de som 8 pengene, og hvordan vi hessen peninger best kunne brukes. Henda mynden av horen i havna sjukkerkassa har vært umynden til åkken av sjukkerkassen, men det var også sjukkerkasser kring alt land. Det var 11 sjukkerkasser som var avtekne vi lov. Og i 2012 gjør det løkningen av at feie, og ikke bare rentene, skulle brukes til arbeid av stål, til avtøk og verskattlander som kunne menne halsøk i førjen, men som ikke er en parste raksten av halseversjonen annars. Og dette her kom som sagt etter druttjekk, og imiskar hoksaner om hvordan dette skulle være. Feie fra sjukkerkassan var lagt i sjukkerkassagrunnførje, og en nevnt var sett vi ombån for meginfellet Brekava, som det er ta, halsemålereie, landsfellet pensjonister, meginfellet sjukkerkassaførje, fagfølgen i allmänna og private arbeidsmarknaden, og sjuklingareie, som var valgt at gjøre regler for hvordan feie skulle brukes. Og det var også avgjørst at det var granskningareie som skulle ta seg av hese oppgavene at arbeide ut fra de løyreglene som var gjort der. Og det kom ut i at mittelen annet til vi tatt bjør kom fram til at avtakens oppgavene tog at hun lykkes tog som vi langt gjør det frem og undan. Det er en teknikk av byggnaden til åkken i granskningargrunnen. Den 1. april var feie fra sjukkerkassagrunnen flott, og en av kjølstøve konto i granskningargrunnen. 1. april det første. Og dette var øyremerst til halsøk. Og sambart løyreglene var det bort av 3 høvesøkje som jeg skal komme alltid til i dag, kallet jeg stort 1, 2 og 3. Og enda mindre viste ikke at pengene ur sjukkerkassagrunnen, og i sjukkerkassagrunnen var lagt i en konto for seg, og helt ned borte fra øren stolen som omsider, til overste stolen til granskningen, det som vi vanlige gjør, så gjerne har vi det finnes penger til under avtøk, og til så være helt i adskilt. Nevnden for sjukkerkassagrunnen som tar var valgt, yngst jeg sett han har nevnt, vi ombåen for ymsa parster halvsøkjen, at gjør av hver fikk stol. Det var således at granskninger nevnden har jo arbeidet gjort alle stol til granskning ur granskningargrunnen. Og for jeg får hespe ingeniør eller skipene at snakke sammen var gjort av å sette en av fagnevnt for sjukkerkassagrunnen som skulle gjøre tilmelde til granskningarna om stol til granskning. En part av stolen tok fagnevnten stod til, og en luttland part var det fyrsitt alt etter opphatten. Vi fikk feie, det var 23,5 millioner her i kontanten, utgående, og samtidig så fikk vi et arbeid av bygningen i Magnus Heinason er godt, som han har sjukkerkasse var i. Han var ikke selv til da.
Han var først leier ut i noen år, og så igjen var han selter. Og nevnten for kjuragassgrunnen har som sagt gjørst neiva regler for hvordan peninger skulle brukes. Og en par av reglene var at en par av jottene skulle etterhaldes i 5 år. Således at så var det var noen krøv med kjuragassgrunnen, så skulle man kunne lofta taimon. Det visste så det var det ikke, og tog ble restferdig leisskive i 2019. Det var således at det var avtale av Øysnys leireglene at alle bøgnløse utrørsler, til dømes til meding av omsøkningen, til grannskolen, nevnte samsøgninger, lysinger og annet var goldner av hesen penisjonen, og her så fikk granskingarøye endelig til 4-sidningene for statsfolk, orske og hølesleie, og som det suttet 0,8 millioner, så det en øyelig løydelig parster i halvdel av 3% av pengene. Resten var brukt som stol til de 3 høvesøkene. Høvesøkje 8 et nytt slag av økje. Det kallet stol til AHF-fele til opplysende tiltak og kanningaverskatlaner og kunne menna helsøkje. Her var det sammans 6,5 millioner utlåter av økjennom. Herav 4 millioner kroner av de opprunalige fænen. Løgtinget hever i 2 omføren 8 pening, således at 1,6 millioner var løgtet sett. Og de restfei var leisgivet kom 0,9 millioner sett. Her 41 omsøkner 8 til imslå av verskatland. Og det 93% av de innkomne omsøkene som har finnet stol. Det også høyt tall hvis man samarbeider vi vanlig at man søker stol. Og de aller fleste av disse verskatland noe littner. Omkring av dem som vi kallar for kanningaverskatlander omtalet av littner. Og vi får atmeldinger fra dem som har finnet stol, og de sender oss en frakring, og vi kunne om det av hjemmesyn så kvart det var livet. Høvesøkje 2, stol til gransking og menning. Det det som lydes mest ut som granskingarøye, gjør det frem og undan. Det å si at det stol til bøgnleis granskingarverskatlander, som er fremdar og granskingarstånden i større mån, og i hessenføren det bare være granskingarstånden. Og det såret som Froskabergsetre, Dølden for arbeids- og allmannhelse, Uilevesavne, Landsjøkhuset særlig. Og hese 5 økene som nevnte for kjuragassagrunnen hei avgjørst skulle rævfestast. Her var ikke at peningene skulle brukes nøglunda jevnt. Jeg kan si at til en av de tingene som visste jeg en avgjøring til at hun for økene var nok så imensker. Så det har vært en oppgave å røyne at få begge at dekke alle økene samstånd som at det beste verskatland skulle få stol. Det var til sammans 14,6 millioner kroner til Høvesøkje 2 til verskatlander. Det til 21 verskatlander. Og dette var lyst ut i flere omføren, og der omsøkene var mettere av serfrøyngen utenlands, og så vidt vanlige gjør. Og her var prosent av dem som fikk stol vellakre, 32%. Og til hamtlig høyt i mån til det som man vanlige ser. Da vi så ut i Europa, så det ganske en 1000 parter som får stol. Men det så var kappen ikke måned de her, og en herrene i Østen som tog inn tjekk. Av hesen verskatland omlag helten littner. Her flere ting som gjør at alle ikke littner. En at de første pengene var gjort der i 2019 til verskatland som gikk i flere år. En annen at det var noen avbjørninger vi løyvån med annet fra Vysenda Sisemne, data og etled i øren. Det var nok snakke rempinger. Og ikke minst korona har vært av flere verskatlander. Men der det i gongt, og flere vi litt. Så det Høvesøkje 3. Det var helt særlig øke her ikke var at man skulle stola menning og gransking og et la i samstarve med Froskabergsetre og sjukhusverket og mulige vi kommer til stående av Trimon Ræfesten Halsøkjen. Her enda det vi at en depel var skipet av Froskabergsetre i samstarve med Landsjøkhuset og døltene for arbeids- og allmannhelse og satt i Uilevesavne som kom det på. Og det bommerket at depelen til suttje her. Og her ble vi først omfør gjort 6 millioner til 3 ræfest øker, og 17 den sørste parten som var leisgiven gjort til denne tjauark og hårst til arbeid i hver gang den vant til å komme høyre syndrom til man har løtt. Og jeg snøy til å si at her kom en avbjørning av vennom. Sjukakassagrunneren hever gjort
eller ur 20 kronor är 8 penningar till öjna covid-19 verkskatlan från huset och 8 bönlös. Och här att så savnar jag granskarnämnden i april-maj 2020 tillsammans 1 miljon av de miljoner som vi har omsätta. Här är över 230 000 från huset 2. Och det här var brukt där samman vid penning från vinnelön och vi fick 2 miljoner från vinnelön till att lösa läst stål till coronagranskning. Och här fick vi 14 verkskatlan stål och där flesta av dem är ösning halsöken. Urslit från verkskatlanen kan man säga bäge tar man av huset 2 och 3 är det imisk och minskosläg. Urslit kunde vara nordvitan som är brukt i halsversionen och i undervisning som allmän vitan i samfunnet och till framhållande granskning. Urslit vara given ut och i visalium grönon och i allt och tojariten. Det är omrött allmänt och i milnon och med landa och visendavök. Det är flera kandidater i halsvisendon som har gjort kanningar och skrivit uppgaver som är att tremer vid vitan. Och hese kandidaterna i hesføren är det bara kvinnor det vi vet om. Har teacher hesa vitanna visser och givet bojert lestra fellar och ånder. Således är vitanna som ut i praxis och ut i samfunnet. Och hese myndene är det ganska särliga hos 8 urslit vi suttja till imsa böker och kunningar tillfär till imsa malbalkars och till allmänning. Men här är östen döme om onkrar masterricher och vissaliga greiner som är komna på 20 flera som verkskatlan. Vi halta att hese urslitene har styrst fagligheten och samstarve i förjon och att han hatt ment halsøkja flera møten som var ett av enda av man vi kyrkasagron. Och som sagt, enda mål var att männa halsøkja brøyaste mersking og att gagna öllum landinum. Her halda vi sjálve at det sälja huset 8 som gör stora mån och i Atea här som är framand undan inte hade sälja några granskning. Detta här är vad säger eftermedlingen och is fragranskning där prenta heter granskgrejer som över liksom staffest estinchna. Vi halta att det här etnast och kunna komma ut om Atlanten vi gör någon en riktiga felon som är det gräsrotfälla som har limer kring Atlanten som har jag säger mottagare kring Atlanten som har ervarande kring Atlanten. Så det halda vi det rätt att de största ursliten ur 20 grund. Här är ett citat ur en PhD-verkskatland som finns stål från 20 grunden. Hvis man husker om en PhD-verkskatland så är ursliten ur en slukar Sera Fjöltotta. Det var klagt en nødje granskare vid en PhD. Ursliten var lagt at træd og en væra som ånder østning hava leia og færre leia. Og av disse målbøkker få gagn av de nødje vitane på i bøgnløys og øvbøgnløys. Og her som føren vil gjøres varspa av en sjuke, opprek, et eller annet, nødje vitjer, et eller annet. Vi årsenda i 2020 så hadde 24 kvinner lodge master i helsevisen samband oppgjør fra Deplom for helse- og allmannagranskning. Hesa her mynden er fra de første flottsene i 2018. Det var et av endamålene vi høvesøkje tror. Det var at mennene en helseutbygging som kunne oppstige det faglige stiget i helseversjonen. Og det var nevnt at man særlig ville vende seg til kvinnefaget her i nekvar, har arbeidet i nekvar og ikke haft muligheter for etterutbygging. Och det är av flera fagöken en stora mån av är sjukrakterfröingar men det är imensir ärmal på röstne och onkra tar man för att lägga fram här det så det gör det uppgaver i samband vid uppbyggnaden. Atmeldingarna i eftermedlingarna om fyrsidningarna är ösen sera gåar efter akkurat inte. Vi talde at vi kunne lese på atmosfæren og vi tar finnes fra dem som har svære er at vi tar litt oppgående vel og vi tar prekva at dette slæget av øyremersten og atøkken ber til og at det kan gjøres atter. Vi tar lærst av røntgen i granskerne og har tidlige lovgående således at vi i fremtiden kunne atøkke en luktende oppgave om det skulle være. Jeg ser døylige myndene av skrivstående og noe som heter Anna Røskva-Tidje. Enda vi at si at de som er AH er suttja om hese imse verskatland som har finnet stål, de kunne sånn suttja til fragrensene som til få man løte og vi tilkjelte utgavene som kommer av heimasynene, men av heimasynene ligger det ivelig i alle gjøttere verskatlander.
og vi røyner at bedre urslit fra dem og i tøynden så først vi fratt om det. Så at jeg vil ønske til melda til å fylle vi av crashing.fo. Og når vi får høre om nærkere verskattlandene, så holder jeg for å love meg at høyta av Jens Arena, landstorsmann i Crashingkamalen, om å komme nyere og tenke møter første fra Crashing, hvis du vil gjøre så vel, Jens. Ja. Själva tack och nu färdig att snacka om en chat 17 om vad ska hända nu nästa steg. Ja, tack för det. Tack. Okay. Ja, så var det första frakranchen hanta och frakrangarna vi har lagt där fram och i stetchen om man går en timme så att kunna få ett intag och annars finna där av Crashing.fo som pdf. Vi skulle ju hållt vi resten av skronne. Vi skulle höra om en rö av verskatlanon som har finnit stol ur sjukrakassagronnen. Først vil jeg da trutcher sinte longre, ikke øyla lenka, men sinte longre framløver for en fire kvart av snir høvsøkene som Annika har greit fra. Og så gjerne vil jeg da nekra flere helt stottar framløver om nekra av verskattlandet. Så vil en stekker om en gåantøyma. Det blir kaffe utanför och att han har stetchen tar vi palpurscheck här vi nökron av timon som man säger tungdrunchen och hälsoöknon ettla ja Jakob N. Olsen förrande nämnda formar sjukrakassagronnen Jens Arena landstorsmäver i Granskarmalon Magne Moore prorektor för granskningar fråskabarseternon och Jan Rasmussen formar granskningar nämnt av landsjukhusen för att tjekast om hälsogranskning. Men först till det första och framlövna. Det har varit Tora Vichelto från Megn som är en av ett av de fällen som har finnit stol flera färger från kyrkakassagrunden. Hon får att säga sin om några av de verskattland som de har arbetat vid är sån här pengar. Med annan en kanningarverskatland om 4 jag vet inte vad det för att säga men du har finns pengar eller tid att finns pengar till en kanningarverskatland om 4 pensionister en bok om rätten till att följköpa brek och ett kunningaravtak vi har någon bröd kost hicker och hick kost brödest. Det är så väl Tora. Skifte är här. Her. Og jeg skal stande her. Og skifte her. Takk for at Mekt kunne være vi i det. Og Mekt som tid vånande at vita et meginfelle. Vi 24 limafellevån. Og Mekt arbeider iverskipa politisk. Og her som limafellevån i arbeider hver synen øke. Og heva limenar. Så vi heva limafellevån. Brekøyge plötsligt ikke si at det er flere fer, men det er størst, og det er øsne øyelige avbjørningene er flere. Og sønnes ærende så hever Mekt finnes stol ur sjukrakasagrunnen, og det hever vært halvdig lett er søkt, og krøvene til omsøkene har vært øyelige grøyer, og samskiftet vi Annika Sølvare har vært øyelige godt, og jeg halte til å seg selv nærka som vi ikke kom framhaldande. Og et fälla som Mekt, og for limafällen til oss, så hesen stolen som mulig at hava finche, han vil øyla stor antydning for okkara øke. Og kanskje særlig at stol annars ikke så latter å få til dette øke. Og jeg ferdig det at tåsa om 4 imiskare verskattlander. I 2016 kom Lukka, i 2018 var det han verskattland som heter Brøyd kost hikker, og hikker kost brøydest, og i 2021 og nå framhaldende i 2021 granskinga verskattland av 4 pensjonister og i Førjøen.
Frutja dagen, 20. mai 2016, var boken lukka lagt fram i Norrlandhusen. Og boken og hun teker støy i SS-8-malan om retten til ønstaklingen i Brek. Og boken sånn et urslit av samstarv mittlen Edvard Fukle, listamann, og Jastrid Gulaksen fra Grafia, og Øsne Megt, og Asi Olsen, som var elskrivare, ta. Fra början så hade tydning att lucka var outchapes och hade var självande fyri att få så många att läsarna som gör det och ta ett strui att få föringar att känna sottmalan. Det är bara så, självt ösni i elraunen. I 2 mån omförren de så sendt folkaskolan för första omförren var det 4 flockarna i 2016 så fick jag och i 2018 tar var endurprenta fick så att nämningar 5:e flocke bøkene. Lukka sånn de atla bøttene og vaksne å lese fela, og okkara vøn, vær og øsne framhaldande at kvøytja ahoan tja føringen 4 estesottmalene om rettende tja ønsteklingen og bera brek. Øsne finner vi lukka talgilda av nete, og vi finner hana som ljøbøk og øsne tekmalstolka. Det var vi øyelig glad for, og hun ligger i det av mekt.fo, hvis det vidt ikke høymasøyene. Og boken, hun byrjar såleis. Du kommet av vitja omma lukka? Såleis sier omma alltid ved en bråse, så en moss og et klem, og en drekkamon av båre. Her mester lukka til sama som valsikna, etla valsiknavar. Lukka mester òsni etna, og lukka øyder okkara fina bamsa. Lukka kvørste jenta, etla dronker, samansett av imiskon litrykon minstron, og vi 2 mån øyron som ikkje åns. 2 imisker armar og 2 imisk bøyn hever lukka øysene. Og sannelig om Anna Eia ikkje ein knapper. Lukka gleder seg at hitta te. Og vi har brukt lukke nekv i okkar arbeid, og vi så kjenner oss etter begge høymon og stovon og skolen og lakna vidtalen og bøkasønnen og ærestene, og det vi ordentlig velnøgt, og det var oss meningen vitta. At treatøy kan kanskje sies til at tekstene i bøkene ikke særlig lettere å lese. Han nok så. Vi øyelig tryggve med det sottmannen, og her var det vånen at myndene til Edvard Fukle skulle bløyde opp i det, og også få prate og genga bedre mellom de voksne og bøttene. Og i 2018 var så hendaverskatlanen, sjøsett, som øyder brøyt hvordan du hikker, og hikk hvordan du brøytest. Og verskatlanen begynner vi tankene om å få en amerikanere som øyder Rikko i Dotti til førjar. Og det var også vi tog endamalen at vi kjenner gjør noen personlige søver, framløver og mindre framsøyning, at få i le samtalene og kanskje prat og mulig tjekk om hvordan utføringer søtter hver annen som mennesker. Og dette var gjørst vi i muskene, eller vi ikke noen om å brøyte, ofta at han opplever vana hoksan som vi har om folk vi avbjøringen, eller som blir brek, og også som suttje ørvise ut. Og dette kan sjående være bare av breke, av sjuke, eller av omkronøren. Og vi hese i hoksan var øysene og ikke om at verskattlandene kunne menna holseøkje i førjen, og gjøre noen personlige søvner, som myndene til gå i dotti 17. Og her kommer føringar og tattere samband vi føringar som lever vi avbjøringen og som ikke bare i sjuker, eller så ikke øver seg ut, men som i høyl mennesker vi innskjøn og dreimon som ånder. Personlige søvner kunne øysene være vi til å brøyde venehoksan ut av den imiske skipanen som folk som blir brek gjøres parster av. Det hever tøytning at vi ikke vil ha satt som nummer eller kjøl, men som borgere vid navnet, personlighet og samme rette som alle borgere i landet. Så omframt allmänna framløv i Torshavn, så var vi ikke av setren og Rik møtte lesende av sjukerøktafrøydøltene, eller sjukerøktafrøyngar, og øyne av badnadøltene av landsjukrosene. Og her hittet jeg sjående øyne starsfolk og foreldre og øyne bøtten.
Vi kjenner setsen og badnadøltene kom sjølvandi i le, tog at Rikko og dotter sjølver og i mer enn 20 år har arbeidt samstarve vi lakna lesande og imisk sjukhus og stånar i Amerika. Og vi så samme institusjonen at brøyta hvordan vi sutja kvann annan, vi at vi kan skal brøyta sjølve hvordan vi sutja. Og affären i Färjön så tog Rikko och dotter dessa mynderna av ungen och äldre och så gärna var det en framsynning i Norrland hos någon. Allt jag var beräktat i 2018. Och så gärna det granskingar verskatlanar som vi i ordentligt spänt på. 3. december var allt jag var där torra i Berra Brek och ta varspar mäkt första år samman vi alla om stånon av stövna av Brekøtjnon. Og i arværen så helt inn i Mekthusnon, for Limafelløvnon, her som granskingar verskatlan livekår, tja 4 pensjonistene i Färjön var lagt fram. Og det Olga Biskupstø, samflagsfrøyinger, som er vært verskatlanar løyere, og Anna-Katrin Matras, som er vært hennara samstarvsparster. Så ser man vi forskvinnene og elskriverne, Jan Kristiansen sitter her, så var det Laura Apol, elskriver i Sinnesbæta, og Ragnhild Dahl, som er Rajevic Hajauna, Fyrus Gaini og Herit Albinos fra Fraskaberget til Førja vi i Fylgjebøltsjnån. Det som er avverst, vi heser granskingaverskatlandene for åkken, er at 2006 led mekt gjøre kanning av livekåren til 4. og Førjon, det var en spornarkanning sjølvande. Og det var også Olga Biskupstø som var verskatlandene løyere ta, og det var det samme vi Marste Myhre. Og vi stod i kanningene nå i 2006, så sette mekt i 2021 i versk nødja granskingarkanning som nå vil løgt fram. Og her kan sies at hun endelig vil løgt fram og innenfor i var. Det som vi feknast om at henda granskingarverskatlanden til dømes fremer et långfärdigt via dagförda vitan om livekårene til 4 pensjonisten, som sjølvande kan styrka og stola under arbeidet til mekt og øsne limafelløvnen, for jeg bøta sjølvande omverande omstøver. Og ut fra verskatlandet så vanta mekt og øsne suttja om det som søgnas i ærene hever vært gjørst av økjennom, om det monar og om tilleggingar og verksedaner det her røyte. Og 3. december i framløvene var sagt at vi, nå det på en løs sitat fra Olga Biskupstø, vi, og en slukere kanning, kunne vi med til andre stedfeste monen med til teimal i være sett i velferder politikken og verløykan. Vi kunne øsne vise av vøygløyker som kunne være i okkara velferderskipan og opplyse om verilige støvene tja borgerne vi skjerde og foreløyga vekna sjuko og brek. Og vise av virkskiftet som folk annars ikke våren vær og vi, ikke minst av vise trobløyker som så gjerne kunne løsast æren til og sønt. Henta kanningen så skipa i 2 parster, her som tøl og hektalstalver en parster, og så gjerne vi samrøver vi 24 personer, og her som hun gjør innlitt i gerandestegen, fortjellige støvene og trivneien til hesson 4 pensjonisten. Og i tøykelega dette en gjødlig løsning av hvordan folk vi mial og hakst og 4 pensjon hava det i gerandestegen, og om det tjenester i okkara velferdssamfunnet bjøver, om det nøktande. Henda kanningen sjølvande, og ta vita tid som granska. Hon ikke så stor at hon viser støvna til ødlån limabølkon, men hon lyser omstøver, og de fleste kunne kjenne seg atterøy. Og akkurat her ligger i ødlånførende for mekt, og i alt i øyne for politiske skipene, og en vinninger. Og i framløvende vurste Olga Biskupstø avbrøydinger, og i hentar fra 2006, og en sånn øyne pøyker av bæter, og en ikke vereløyde. Ja. Her. At enda så ferie at vise av at bedre stol øyne var vi til at stola hese granskingarverskatlandet ser vi 20 grunnen, og det var nemlig at tog at han nesten var tømmer.
Og jeg halte at utan enda stole så vi da finner fra sjukhusgrunnen så var det hese verskattlandene ikke mulige. Og tog vil mekt vi heson vise at det er framaldende tørver av en sløke grunne og vi kunne stole imiskar verskattlander. Så her vi så takkar mekt for samstarv og øysene for den stolen som vi tar finner. Takk for. Ja, takk for Tora Vichelto. Så vil det ta Marnar Fruheim Kristiansen, PhD-lesende av Fråskaparsetsen og lagt ned av Landsjøkrusen, som får at greia fra en av verskattlandene som finner stol av Høvesøtje 2. Og det PhD-verskattlandet til honom som snur seg om korsledging og greining av krabbameinstilborden i Førjøen. Større takk. Ja, jeg heter Marnar Fruheim Kristiansen. Jeg PhD-lesende. Og mine vedleier Maren Strøm og Maria Skålund Pettersen, og som sagt nøytter at Landsjøkrusen og Fråskaparsetsen og omfram til at Øyløshavnen, førske krabbameinsgrønne og deplen for helsegranskning. De som har futja PhD-verskattlandene, det Sjukrakassa-grunneren, som har futja en større part, men øysene krabbameinsfellet sammen ved Team Rynkeby. Så har vi øysene finnet en fitan part fra Tvøymund Danskonfonden, med Dansk Kreftforskningsfond og Brødrene Hartmannsfond, og så en liten opphatt fra det danske kreftens bekæmpelse. Min PhD-verskattland bygger i større mån av det første krabbameinsgrønne. Den første krabbameinsgrønnen ble sett av Stålen i 1994, men hun inneholder tøl etter til 1930. Man hukte altså etter at det ble sett av Stålen først, og fikk tidlig til krabbameinstilbordene her vi. Men det som vi har haft værhå av i en tøy og har kannan nå at tøytløgjen og krabbameinsgrønnen har vært noe undermeter. Så tøy det også en parster av hese verskattlandet at validera krabbameinsgrønnen. For at kunne validera krabbameinsgrønnen så må man hitte etter hver fær krabbameinsgrønnen sitt data fra, og da det 4 kjelter som lykkes kjøtt komme inn av. Takk bare det først og først. Høveskjelten til at krabbameinstilbord være skrasetter at laknar skrasetta krabbameinskyklingar at har møtet dem i sin arbeid. Det gjørst på den måten som egentlig ikke særlig brøtt, så gjennom 1994 at man utfyller en formular som så blir lagt til en skrivare som så typer det inn i krabbameinsgrønna. Og det så jeg har vist seg at det fengar ikke ordentlig ødelt. Det ikke alltid at alle laknene kanskje alltid utfyller det. Og det gjør vi noen avbjøringer og at vi har ikke noen måte at etterkanne at laknene faktisk utfyller det. Så jeg har vi arbeidet via derfor at gosse nå det at man frabår disse tilbordene til parster av det som arbeidet som er ved. En annen måte at komme inn i krabbameinsgrønna hvis man har en patologi. Patologi det som man hikker i et mikroskop etter en tumore. Hvis det en krabbameinstumor og i patologien så skal det ha øysene frabås til krabbameinsgrønna og så her vi fengar man det. Det øysene vi gjørs på en rettelig manuell måte. Vi papir har vi løgt. Det har vi øysene nå vært inne i det først og skapt en database som kan gjøre data vi til krabbameinsgrønna. Og fremover vil det øysene gjørs på en snillere måte. Det også mulig å komme inn i krabbameinsgrønna og gjøre disse tester. Hvis det av disse testene stender at man døy av krabbamein, så vil det etterrogt at Rydja sier at det snær patient som øyne skrasetter. Alt for at røyne at vi får så negg vi i krabbameinsgrønna som mulig, så vi dekker fullt ut for de tølene vi har. Den sørste maten jeg vil nevne her at man kan også bruke journalskipene til åkken, at trekke noen diagnoskoder ut. Det har vi også gjort. Det var ikke gjort i større mån åren etter for i gang, men brukte sinter, vi brukte mer fremover. Men det må man så etterrikje at det ikke alltid at det er rettvisende som man trekker ut. Det har vi så gjort, og så vi hinner kjeldt noen øysene, så at jeg viser hva det så har brøtt at vi da vil inn og validere krabbameinsgrønna. Så her noen tøl. Her
krabbamens tillbor i förrjun åren 2006 till 2019 tal samman. Här till vänster där jag tycker. Först här så jag att överst och rätt bara så jag att det var 2205 tillbor skrasätter i krabbamenskrona men att han att jag har varit jökna alla så kältnar så har vi funnit att det var faktiskt 413 tillbor som inte var skrasätter det alltså att 15% av tillborna var faktiskt inte skrasätter. Och det gör ju att tölne som har haft avvisar manglar i och tog var det avvisar nu ta man har validerat att hitta hur så bra det är så titlar i förrjun och vi är samarbete vi andra land. Så har vi hukt efter från och till trust tillborna det första tillborna vi har i krabbamenskrona och till nu hur ser utvecklingen till vänster så så det kvinnor så det är överst och rätt åter till ödsle samla. Här var det 121 per 100.000 aldersstandardsera och nu är det 284 till sig på sig trus ärne så är det alla i dubbelt så näck som får krabba mig nu än det var under Jan trus. Så det är ett månnon av hinner skyne så så att det är nästan trefalda i det här trus ärne. Det är ju rätt avhörst alltså ja. Det är inte en mynd som är vi så jag bär här för ju inte säger man ösn nära stan. Men gosse är så hvis man samarbetar nej först tackar vi daily nösnen. Det är också rätt intressant. För det är visst det verkar snäck få krabba mig men hur snäck dodja så krabba mig. Och här så gör vi faktiskt att hästdöden för att det nu chans true först det har vi det till för det. Att ta ständigt den nöklen det är inte så att daily växer i takt vi att tutlagen växer. Det är ju ett uttryck för på en eller annan matta att vi är bättre till att vidga det som så få krabba mig. Och det Gustav ser ut här i utoj men Gustav ser det ut hvis vi samarbetar och om vi landen omkring oss. Så har vi brukt töl ur Nordkan och kommer till samarbeta rätt när förjun vi i Norrland. Det är töl för det senaste touch arne lagt samman. Förjun är tölen så små att jag kan skifta synder från art till art så att fältigheten så vi gör det på hända så blir det mer solidt. Jag har highlightat några få stö vi såg att hvis man tar ödsle så har vi faktiskt färre krabbamenstilbor i förrjun. Det var just det som helt fram och undan men vi tar ju näka väl flyger än vi faktiskt helt och tror att det var ju alla som var skrasätter. Hvis man så hickar specifikt under näkra balken så hukrabbet är näka rättliga väl minne vanligt här och blåkrabb i ösnen. Det till vänster så tycker är tutlache och heter till höger är dejlighet. Hvis som är inte längre in att det var så och kors och också stora balkar så det heter ankelt slövon heter jag kvinnan än så så jag att rektumcancer var rättliga vanligt och en stor balkor är bröstkrabbe jag kvinnan det är faktiskt minne vanligt i förrjun än nära ställen. Och en balkor som en attrat som det flyger i förrjun än nära ställen är nyra krabbe så jag ösnen så det är rätt dejligt det är faktiskt rättliga månaden den flyger i förrjun som dodja nyra krabbe än nära ställen än och hinner annat. Men så tycker jag att det samma för män heter hövsbalkaner så så jag det samma att hvis man tar ödsle så är det färre som får krabba med i förrjun än och hinner några annat. Det är ösnen färre vi hukrabba färre vi krabba och i de manliga organen och färre ösnen vi blåkrabba. Men så zoomar in så gör det att esofagos eller i spisrören som då heter danskon. Här är det rättliga neckver som får det ösnen flyger som dodge out i samma bara vi annars då. Och hvis vi så fram ner till testeskrabba hade det mest väsentliga fundet här att det är rättliga markant ökt i förrjun. Det är hackan äkta senaste 20 åren. Det är alltså öliga nekver unge män som får testeskrabba i förrjun så man bör göra stanna. Det är något som är ordentligt intressant tror jag att de har hellre för att finna ut hur är det så är det något man kan göra vid det. Det är inte bara tuttlage och dejlighet man kan hitta efter vi krabba med men man kan också hitta efter evilivelse. Alltså hur så länge förväntar man att det är en eviliver att han finns diagnosen. Det kan man räkna sig fram till och det man inte ordentligt just i förrjun för man skulle kunna just det till töl ni har inte varit nu valid till det men det kunde vi göra nu.
Her har vi et teacher for kvinner og menn i betoi, altså fra 1970 og fram til nu. Vi synes at det er ganske overraskende at ivelivelse var månande verre i 70 enn det er nu. Nu er det på en 25% av ødlån som iveliva i mer enn 5 år at han har at jeg har finnet stedfest diagnosene. At leitølene i visstekten her er 5 år ivelivelse. Det er interessant nok hvordan det gikk i førre, men jeg halte det er mer interessant å titte etter hvordan er det vidt hvis vi samarbeider ved innlandene. Her har vi kort Norrlandene inn, og førre er et Absingola her, og det ligger nyast, så jeg vet. Det växer i takt vid att hinna växa, men vill inte allugavel att vet under. Det är ödslö av krabbamein, inte som in och en balk. Vill inte snäcka under, men vill inte snäcka under. Det är intressant. Hur gör vi det? Är det näka vi skulle göra övelse? Det är tydligen vi inte finner det av. Hvis vi så att det kan näka utvalda balkar hittar ett töjmån. Och en större balkar det är kolorektal cancer. Här ser det faktiskt rättligt gott ut. Att evolution för är faktiskt bättre i hästen bölsen än i hinnor och något. Så det är inte här att öxen är eller vad man ska säga. Men så tycker jag att någon öron heter lungnakrabba till mannen. Det ser faktiskt rätt örskinnande ut. Det har månande lager ivelivelse än i hinnor och något. Det har i Finland det också om att de må göra också vi att hitta efter kvi männen här har lagt ivelivelse. Men vi har faktiskt lager än det i Finland. Jag ska föra kött och göra. Mega krabbe till mannen är ösnen näka som man må hitta efter. Så det ser rättligt lagt ut. Jag kan nämna att som jag som töllen är rättligt låg, så det har ett konfidensintervall som är nog så vitt, så några töllen är vi en arbetsare ovis. Heter så tja kvinnan ödsle ligger ösnen näka lagre. Och hvis man zoomar in så bröstkrabbe heter en ordentlig avhörd grafer till att det är faktiskt gott nu. Nu har det kommit upp av stöje vid hinnelandene. Men hvis vi hadde gjort disse analysene i 2000 til 2019, så at vi ser at det var månande lagre, og så har man vært nødt til å gjøre også vidt at de brøstkrabber er så mye større bølger av kvinnerne som tar ivlivet månande verre enn hinnelandene. Men heldigvis har man gjort det rettet ganske av til vilderligheten for å få det å bli bedre. Jeg får kjøtt videre, kolorektal ser godt ut, og varje kreft er noe som man også må hitte etter, hvor ser det ut til at det er lagre. Det är tydligen mycket att granska i krabbamein i förrjun till så att man kan göra dessa analyser. Man kommer också nu möjligen att göra för internationellt samstarv som kan skaffa mer fudging till mer granskning. Jag har alltid det som är något. Tack för er. Ja, takk for Marna Friam Kristiansen, ser jeg av Håverst. Så vi kom til Høvs Øtjetroi. Her er mest stolen jo ferden til Depelen for hals- og almannagransking. Og at han var at Maria Skollen Petersen, som er daglig leier her, skulle si at det kom til, men hun finner forfall, og så kommer Magne Mår, som er i styren for Depelen at greia fra virksomheten til Hessen Depelen. Tack för det. Ja, som sagt så är det väckna Marie som fick förfall och ska röna göra det så gott som jag kan. Ja, Deplen för hälso och allmänna granskning. Jag var själv den leier ju i Deplen i 3 år, och Marie, och nu sitter så i styrnen. Och fjör finns ju grabomärke som det så ger. Jag vet inte om alla har hört med det bomärke, det är Edvard Fokle som har tecknat det. Och sambart Edvard så är det en rauner, och grunden till att han valt en raun är till en rauner över det första en förska fåglar, men det är en fågel som har gå äcklingar under, och det lilla kulan här är så också som man rauner letar efter för att symbolisera granskning. Och så helt han eisen att det ser trutch pastan i raunen kunde vara en bumerang, så att det är man kastar ut som kommer åter som eisen har några en symbol lite i till granskning. Jag blev arke hin i Deplen och säga att det kan eisen vara en rauner som spelar fotboll, men ja, Deplen för hälsogranskning var så stånsätter
bra ett upprunna husgård som kom från Landsjukhusen, från Granskarnämnden i Landsjukhusen i 2016 och vi så stärsätter från processen. Och är så ett samstarv mellan C3, mellan deltarna för arbets- och allmänhälsa, mellan Landsjukhuset och i fjör kom så Ullevsavn på i detta samstarv. Så heter det kan man säga att här fyra stånarna som mynta deblen. Och utöver Marie själva så är det större här i själva sidan tillsammans med Paul och vi Jan Rasmussen vägna Landsjukhuset och stjärnan i Ullevsavn Guri Andersdotter för dig. Och ja, detta större mötes så samma läraren och större mötes en av månaden och här checkas det om virksomhet tja deplonon om samstarv. Och utöver det så är det en hel hoper av hälsogranskare ombående dessa stånarna så är knytter till henne deplen. Det är ju en virtuell depel lötne. Så skären här är ganska en altrusch granskare som tagas vid hälsogranskning som höra direkta eller indirekta på i deplen. Så är det en samstarv etablerat med landa vid allmänna verkse här ett PhD-projekt körer så här är dömer på en stån höjrande under en helt tre i allra som är samstarva om samma vid deplen. Och så kritiska tack att ut i avtalen som blev skriva av sinne som Annika gradde fra börjar vi. Ja men så var ändamålet att stola och männa granskning i samstarv med dessa stånarna men det var resten konkret dömer ett konkret mål och det var att man skulle sätta en masteruppbygging igång och sätta någon innan hälsovisande och att man skulle få något PhD-projekt upp att köra innan hälsoöke och att man skulle få sett några vissta starfolk och det är eisen immun till att hur kunna köra en masteruppbygging till att för det första så kräver en sån masteruppbygging att det folk till undervisa igen. Det nästa så är att hvis du undervisar en universitet så ska du vara aktiv granskare och så ska du kunna backa din undervisning upp vid granskning. Så du kan inte bara undervisa ut från en lärobok som man kanske ger och en studentskola. Så tog jag kravet till att man fick styrst kan man säga att han stapeln på i granskningar men nästan undervisningar. Och vi ska kritiskt inte vad det kom bort ur Sujan 2016 så är masteruppbyggingen i folkhälsa som Annika nämnde sett igång. Och vi kan ta som hålltiga över 4 år och från i 2 år sedan är man nästan haft möjligheten att läsa fotlatøy. Och upptäcka hur så var det i 2016 och 2020 och så färgade jag ta upp att det här i 2020. Så kritiskt ju snakka av att knytt är att det ser uppbyggningen så är det upp mot 5 folkon som har varit börjat i. Här är så några givon och i löten är det 2 som är igång. Och 24 läsande här så finns det proc. Touch av dem i folkhälsa och 14 i hälsovisningen så i löten är det 2 linjer av uppbyggningen här du kan bli master i folkhälsa eller i hälsovisningen. Och så kritiskt är att folk så är det ölla stora mån folk som är kommit från hälsoväsnen, från Landsjukhusen, från Örenstånden innanför hälsoväsket och som är kommit in och antingen i hålltiga läster eller fulltiga läster och så är det färdigt ut efter vi nutjare vitan och möjliga. Och så jag är dömer och flera av dem som har varit här som i det är mer eller mindre igång eller långt igång vid PhD-projekt. Så på den måten kan man säga att detta mål har så etnast ölla väl. Så emot stol till PhD-verkskapsplaner så är det här 2 dömer om Majbrit Skoradel som är upprunalig i 20-årsfröjningar och har en masteruppbygging i folkhälsa. Hon blev PhD i fjör och i en verkskapsplan som partvis var stola från sjukkastegrunden. Och Mellan Johansen som arbetar vid sjuken i ALS är eisen igång nu och kommer att kanske vara liv i löpet av kommande år eller år nattarna. Så har gräsne under dömer med land nämnt i samstarv vi allmänna verkse att det är ett PhD-projekt igång och vånande röket av mål i kommande år som handlar om socialpolitik som man nu reisen ser ganska hälsoöke alltså inte bredare som det eisen står ut han ut i uppruna evneskatalogen som Annika visste ju att eisen skulle handla om hälsa som socialt förebyggande så hade eisen ett döme om att man kanske häver något att uppbyggt ett helt nytt granskningsröj. Och så har det mer när lägga sina PhD-projekt eller sitt PhD-projekt fram här och gräva under här Tore Sjurason, Jakobina Kristiansen som kommer
lägga fram om löte och Ein Eliasen som eisen kommer representera som eisen är PhD-are i hisner öchen eller innanför i deplen. Så man kan säga att kan det komma bort så är masteruppbyggnaden satt igång och här finns ju gjort stol till PhD-projekter men eisen det etnast att haft två wisnostörv sett in i sätsen. Amanda Wank var i starve i hetta tøyerska i her og hon så dotten ut til at det var ikke pengar etter så tog håper jeg at man fyrir framtida trykja til uppbyggingar som kan hava kommer inn i flere pengar og så krytja at Marie Skolon Petersen så var hon sett i et 50-år lektarastarv og hennar kan man säga lektarastarv utgångar her i kommande år så tar missugur et starfolk at træt så tog håper att på en eller annan måte samfunnet finner tar pengarna ett eller annat sted så man kan framtryga trycka hisa masteruppbyggningarna och ta gå igång som över. Så är det alltså kipa för en några tilltök alltså i Depnon alltså grava med landa kipa för PhD-skajon här så två dömer om några av PhD-skajon som har varit landa vi skaj i epidemiologi i 2016 och så över ett skaj i hackfröje och här är också rätt att rekrytera folk inte bara kan man säga för att ha med granskningsstånd men eisen för att det förska samfunnet så det blir nog så bra lothöga omboende faktiskt eisen under öcher i förrän en halsöch till det skajen här och kommande och juni och i 22 tar här också skaj i biostatistik som eisen kommer skipa under hatten och så det. Så har haft några hälsogranskningar där och det för att lätta kan man säga och ta unga granskare eisen släppa lägga såna projekter fram och det är en sort lynpresentation 5 minuter per presentation och vi ska hitta att hur stor diversiteten är för det första är det fantastiskt att se hur nog folk är det och det kunde vara dubbelt nog vad som programmen här och vi ska hitta att även som är här så är detta kan man säga öle jaun fördelning omboende Froskabergsæter omboende landsjukhuset omboende deltene for arbeids- og allmenn helse og omboende i Lushavne. Så i øyla stora mån er hetta något som är en direkta konsekvenser av stolen som sjukkassagrunner har varit. Så ja, det blev att detta är samstarv och det är öyla tatt i lötene, det är nog projekter som kan gå på tvärs med stovnarna. Och så att det fjällbrötne till flerfalda och så hitcha att time of visendali grejen som kommer ut för första så är tävlig ökt månande men för det nästa så tycker jag att hvis man hickar åter tøyna så var det ölla så att granskare från Ör London så förjar som ett tillfånge och så var det ölla nog projekt som blev kort ett annat sted från utlandet och men man vi föreslår granskaren som lotägare men nu har vi ölla stora mån valt att han verkatland som köra själva och ölla stora mån är det föringar som är hövus rithundarna. Själva det samstarv och stadväck i utland och vi resten av världen men ölla stora mån är det också standard dirigentstationen mot vad du är är. Så kritiska tal av Wisdalian Grainon så är det eviligt här som visar det blir en definitionsspårning hvis man definierar som det bra så vill det heta tal över större men så tycker jag att om mellan 30 och trus greiner är det som kommer på ur årliga och trycker stopp ner för 22 över månad i hackre. Så eisen att i ösen är man flutche öle gott i rättning. Kvar det så framtida atlaner kanske kunna diskutera det sen sättne men ända mål alla tunna vara att som virtuella paddel på ett annat tidspunkt ska eisen bliva ett verkligen paddel och men ända mål så gör man en sundan och röna styrka han samläggan och styrka alla bosten som ena granskningar rent och här kan jag nämna att vi tog att man nu skipar ett nytt hälsostörre och man gärna vill göra en hälsogranskningar rent in i landsjukhusen här man gärna röna samla alla granskning inom för hälsoöje men så är det här en möjlighet som ligger för framan. Bomerske kommer och det är en hemsida som de kunde få in och hitta efter öll sommål som ligger som ett link av hemsidan till searchen och en felax granskningsverksamhet det glömde jag. Men det är att man ska hålla files för några andra så blir man alltid också men det blev nämnt att en showarkohorsta är eisen till stola och det är så en början till en showarkohorsta här man gärna vill och inte kom så långt att du kan definiera ordentligt hur så precis eller vad är det för folk som ska rekrytera
men det kommer att vara ett nytt projekt som kommer igång där alla ståndar kommer samstarva. Så tog en for knapplega och så väckna Marie först och främst, men eisen för stöjre och i deplen för hälsa och allmänna granskning så ska vi säga tusen tack för stolen som har finns från sjukkastegrunnen och allt det här som och så tjut det och höra om hälsogranskning hej inte bort till visst det är för stol. Tack för det. Ja, tack för Magne Mor. Så har vi kommit till här stotteframlövnar. Här är det 5 i tale, omlai 5 minuter i parst. Og den første som foreldrer fram er Elin Reinerst Plank fra Kvinnehusfällanon. Kvinnehusfällaget fikk stol ur sjukkastegrunnen til en av verskatland om at greina rønter fra 25 år arbeidet. Kjør så vel, Elin. Der kvinner og sette kvinnehusfälla av stån og i 1994 var det ekvelige framskikter. Det var ikke vanligt at skrasette bysje med ta. Men det var gjørst, og det var helt jo fram ved tog til årene. Da kvinnehuset fylte 25 år, var det 25 ringbind fottelvis skrasettinger bløven. Det var omlai 15.000 blø. Vi hadde tås om hver målager vi hadde for å nøyde disse bitene vi lå inne vi. Selv om hverken navn eller p-tøl var skrasett, og per starsfolk hadde etgang til tilfære, så var det ikke nøktende at skrasettinger bløyene lå av skrivstående. Vi tar jo ånga futting til några skrasettingar skipan. Ta det så var lust vi at søkjas kundi stol til verskatlander ur sjukkastegrunnen, sette kvinnehusfällaget seg i samband vi Gest Hågård samfellagsfrøying, han kunde gjøre saunande arbeid. Gestur jottaie og fær var i gang vi å snikka i første omferden av omsøkten. En skrassettingarskipan skulle gjerast, og Martin Sirskoski, noenlunde så og tog seg det tekniske arbeidet. Så var heitt av fyrverande starsfolk i kvinnehusen om at tøppa tølene inn i skipanene. Det har stor tøtning for vitan om herskap i perløven og nærsambanden at kvinnehuset fikk en av skrasettingarskipan og som framhaldan var nøyt. Skrasettingen neivar talgilt og skrasetter virkjemme frametter. Haktølene var så i det tøppa beinleis inn i skipanene. Kvinnehuset hever utgivet årsfragreiningar her haktøl vidgjørt og kunngjørt. Men jeg nå nødde skipanene ber til at hente nek ånder haktøl. Så gjør hun fjellbrøttere målager for gransking. Årlige flere anstaklingar og bølgar av lesande, vi skriver større og smarre verskatlander om herskap. Og de har så eisen finnes utlevere hese verskatlandene. Vidjande politikere og ånder har somleis finnes. Et antak. Det av stor tøtning støvut av vise av avleiingarna og kunne självprägva herskapen. Værande valsmissnusla hever alt stor tøtning for livskår og livsgøske til tøyda gonger og diver. Herskaper en samfellagstrobleidje og kostar samfellan nekva pengar. Det til døms utreisler til sjukravidger og kreppehjelp, til løggregler og rattaskipan, allmannaveitingar og mistar inntøker av arbeidsmarknaden.
Og så det bøttene vekser opp ved herskapet. De i ens krepperakt og de foreldre og utsett for herskapet. Og de har eisende tørv av imskon stole etla vidtjer. Eisne av allståren tøtninge framhaldande av bjøva vidtjer til tann i fremur herskap. Og i nekvom føren vi kommande oppvaksen vid herskapet. Stolen ur sjukakassagrunnen kvinnjusfella i sera takksam fire, til han har gjort hettar arbeid møvelet. Vånande kan fragrængen være vitla varspa ljós av tutningen, og i mer enn 25 år av virksomhe i kvinnjusen hun har haft. Og ikke minst, varspa ljós at han ser alvarslige samfellagstroblegan. Og eisne gjørst at han nå blir til å gå med hagtull talgilt og uttrykkar karmon. Atlan var å legge verskatlanene allmänt fram av 30 år av denon til kvinnjusen i 2020. Men som nekva anna var hettar halde eisne avlyst. Kvinnhuset i holder vi å få nødja heimasøye, og her kommer verskatlanda litt. Annars har vi finnet noen antøk vi, som ligger en bord utenfor, og det kan man så takke visse her. Takk for det. Ja, stora tack för Elin Reinert Plank. Nästa skråne Torit Jakobsen och jag har finnt stål till tvär kanningar verskatlande halt det om hjälpar tåla tjänster som hon har gjort för ergoterapeutfällaget. Hör du nu? Okej. Ja. Jag vill först lite höra till att tacka för det att jag kan konstant här och greja fra om så kan gå verskattlandar och hjälpa till av ting som jag finns stol till. Samma vi ergoterapeutsfällan om. Och utan den stolen har jag inte kunnat göra dessa kanningarna. Så den förra kanningen snurr sig om urtök och enfald och hjälpartalen till folk som är äldre och den sötna snurr sig om kvalitet av hjälpartalen tjänsten, nökt som vi tjänsterna och gångten att få hjälpartal och bruka hjälpartalen. Och båda tvär ut från avskående tja. De som har hjälpartal. Och det området jag kan hette förrjun tog att hjälpartal kunde ha rätt ser stor tydning för rehabilitering och för hälsa. Vi tar att det gör att folk vid Amarskan förlagen kunde göra det som tropult eller som det inte får gjort. Och ute i höjm är vi rättligen nekv granska om hjälpartal av veiting. Och här kommit fram till att hjälpartal av veiting en komplex intervention och att flera steg och faktorer och igång till att få hjälpartal av ska samla och utökna av hjälpartal av veitingene. Och all stigen och faktorerna har att få hjälpartal har tydning för utökna. Faktiskt har inte stig eller faktorer större tydning än något annat. Och bruk och gagna hjälpartal av veitingene inte minst trejte av och kvann mån det som har hjälpartal tidsen vi och i alla gånger att få hjälpartal. Och härifrån så visar granskning och östning att hjälpartal inte vara brukt. Och mer vitande är hjälpartal inte kan i färgen. Ja. Den förra kanningen hon snur sig om folk som är äldre. Det vill säga som kommunerna är av. Och kommunala ergoterapeuter kan ha i Sundötjön och jag kan ha så i havn. Och låttakarna var vi tjejt suttjafärer
Første fer var det for at jeg mest av hver aktiviteter, gerans aktiviteter var tropler å gjøre, og hvordan tøtninger mikler det var, og hvordan tropler det var, og så ut fra tog så kom en IPA-skår fram, og så ble det søkt om hjelpartill for allmannaversene til å løse troplegene. Og så neste vikjen var det at det finnes hjelpartillene, og til at innstille hjelpartillene og veløy, og jeg bruker det. Og tre vikjene som var, tror jeg, en halv mann at han til at finnes hjelpartillene, ta skåret og det hvordan tropelt det var. Og så måneder mittelen skåringene av første vikjen, og neste vikjen, tre vikjen visste så hva det finnes brosjur. Og at vi kan ikke være 2 sluttakere fra 1993 år, og med alt som var 3 fors. Og den sødne kan ikke, her som koncentrerer meg om gångene å få hjelpartill, det vil si hvordan var den uttøyelige prosessen å få hjelpartill, var hjelpartillen brukt og til kvæt, om det ikke ble brukt, hvor det ikke ble brukt, og hvordan var nøkt se med tjenestene, og hvordan vurdere og det som har hjelpartill, kvaliteten av hjelpartillen av tjenestene. Og da var det 6 kvalitetsindikatorer som gransking og tilmeldemeter av tøtning for hjelpartill av veiting. Og henda kan ikke være for folk i øtlen aldri og i øtlen prekon som har hjelpartill. Og det snurret seg, den fyrre kan ikke være bare om øynfølt hjelpartill, henda være om øtslø hjelpartill, om bare øynfølt og komplekser tøknelige løsninger. Og det først ble vitja og finne øyne vitjan, og det var 101 lottakere fra 8 til 55, som mye alt som var 23 år. Og båda kanningene visste at hjelpartill fram til aktivitet og lottaker. Folk rødte fra et eller mulig at de kunne bruke hjelpartillene til, som de ikke kunne æren, eller som var tropelt æren. De kunne gjenge turer, gjøre ørender, lottaker sosiale virksomhet, frutjer og utrive, og det hjelper dem bedre at kunne gjøre egen omsorgen, det som å føre en øyne av et øren omsorgen, og at det gjør imst i husarhalten, og samskifter vi ånder, og gjør små omvælinger, og til fremtid som holdt tryggleika og kjølpjerkene. Og så var det hjelpartillene som ikke ble brukt, og det var imiske årsaker til det. Det var utrolig å bruke hjelpartillene, og fysiske erfaringer til dem som kanter godter, trapper, lyder plass, så som man ikke fikk brukt hjelpartillene. Og det rikket av ikke langer, i sommerføren var det at førleggene var vestneier, og hjelpartillene var det samme. Og flere feriene var det at det ikke hadde finnet noen veløying fra fagfeltet til å bruke hjelpartillene. Og i sommerføren var det at andre helt var til å bruke for hjelpartillene. Skjønner dere? Og var det? Ja. Nå, ok. De fleste var velnøy for hjelpartillene tjenestene, bare til at det finnes hjelpartill, og de visste ikke at det hadde rett til oppfylking og veløying og sånt. Ja, og i bauen kan det kunne komme fram, at flere unge veløying at det finnes, og ja. Og alt som var avverst øsene, som i hverandre av, til å være at omframt allmannaverket som var ut til hjelpartillene, så har vi skipene særlig eldre øsene, selv om det er en stor anløyklod og at vi vet hjelpartill. Ja, takk for det. Ja, takk for det. Torit Jakobsen. Og så gjerne skulle vi høre om en PhD-verskatland til Anna Sofia Fjallheim, ja, som har finnet stod til en PhD-verskatland om å stedfeste føje tunglinde og til en PhD-verskatland av Fråskaparsetsen. Takk for det. Jeg vet ikke om det tar det med. Ja, jeg var i 2019 en PhD-verskatland om oppsporing av første person i Førjen. Og vi stod fra Sjukarkassagrunnen og Eisengranskingaranen og fra Setren. Og i hese verskatlan hittar etter en av sånne testinstrumenter som utviklet spesifikt til at avduka fødselsdepresjoner og som blir brukt om Atlanheim. Og hittar etter noen virskiften
immun til dette testinstrument. Men det som kanskje først man kan hitte etter, det her skal jeg bruke, ja. Det hva årsøkene til for en gang til disse verskattlandene. Og hun motiveret av en trobeleika som til at kvinner Allenheim, stora metaanalyser viser at fødselsdepresjoner räkar mellom 20-15% av alle kvinner som føder. Og at det et tal som faktisk overstyrer til dem gestationsdiabetes, graviditetsrelateret hypertension og fortullig føding. Samtidig så viser granskningen eisen til at bare 30% av kvinnerne med fødselsdepresjon være identifiseret. Og til at dette ofte hender sent, og bare en trenger av kvinnerne som ble identifiseret, tager selv sti til å bli identifiseret. Og ta her der ofte nått et krisepunkt til å si at her blir en rettelig sjukere og andre blir identifiseret. Og man kan si at det ganske syntes løye til at akkurat dette tørspunktet i løven til en person, eller en samfunnet hever en særlig innsats i for akkurat badnekånene, bare i vikgångetøy, under føying og eisen ut i første årene til fødsel. Og det akkurat her fødselsdepresjonen oppstandet. Men man hever så i fergen, lukket som serveringsgjestene, innførst en test til at øke oppspåringene som har vist i serveringsgjestene er forbedret dette tal. Tøvså, WHO anbefaler, jeg kan lukke nevne noen avlengar, det er helt stort til neggranskning gjørt om fødselsdepresjon avlengar, og tog så det var helt stort. Viser det seg at fødselsdepresjoner for kvinnerne selv har nekva avlengar middelen annet, at de pinnfullt støver ved nekva skuldakjensle, vannløse, hjelpersløse, og avvarskanene bøttene viser granskning eisene, at de har nysett kognitiv, emosjonelle og målslige menning. Fram til at de selv kunne utvikle fødselsdepresjon. Dette fødselsdepresjon, ikke identifisere og vidgjørt. Men WHO utviklet i samstarv med Wilson og Jugner i 1988 noen kriterier for innføring av screening, som denne testen i verden så innførte de noen anbefalinger som skulle noen kriterier skulle oppfylt for at man skulle innføre screeningsinstrumenter. Fire til at screeningen ikke i større mån skulle skrive at de som ble screenet enn at de gangene. Ja. Og her var det med annet til at dette skulle være en tøyende helsetrobeleik. Og til må man så si at fødselsdepresjon Og nå kommer vi til de studiene som for å fokusere på. Det var at testen hun skal være naiv og alløydende, og så skal han ha det som man kallar for høy sensitivitet og spesifisitet. Helt stort sagt det mest til at hun identifiserer folk og har en lagt tal av falsk positiven og falsk negativen. Og det ble det første studiet kommer, det for å hitte etter sånn her, hvordan naiv den testen, og hva stiatal identifiserer mest neft mittelen sjuker og friske kvinner. Den neste studiet hukte etter, og hva mån testen akseptabelt til malbalkene. Om du screener, særlig hvis du bruker screener for en salerlig tilstand, og malbalkene ikke aksepterer testene, så det stor vante for at man vil ikke lovtake, eller at man faktisk ikke forteller sannleggen om seg selv, som nøyet for å få noen alternativ. Og at enda så hukte jeg etter hva det som man innenfor epidemiologien og tåser om the natural history, til å si 20 ganger, hvordan ser den 20 ganger ut? Og akkurat her, selv om det ganske nøye en første person, som akkurat natural history et øke som under, eller faktisk slett under kanning finnes det om. Man har gjort kanninger på hvordan det oppleves til første personer, men det under kanning som ender hukt etter, hvordan ser forløpet ut fra begynnelsen til enden. Og det et av de helt viktige tingene til screening. Hvis du skal screena, så måste du screena på et tullig torspunkt til ideen, vet du. Men hvis du ikke kjenner sjøvene, så vet du ikke når hun begynner, og hva det du hikker etter. Så det ble det 3 studier. Sammen omtidig gjør de 3 studier. 2 av dem kommer vi med en PhD. Det hvordan neft skilder testen mellom sjuker og ikke sjuke kvinner. Det var dette her naveligen.
Og vi kvar sted til gjør testen til i førjon, til det viser seg å variere med land. Og 2, hvordan opplever kvinner å bli skrivna for barnsbrotunglig? Er det akseptabiliteter med kvinner? Og så hvordan ser sjukegångten ut for barnsbrotunglig? Helt stort, det var lovtaget 346 kvinner i kanningene som fordelte seg over kvinner som skårer under seg og over seg. Og her det var en psykologer som gjorde diagnostiska tester og helsefrøyngar samlade data, og så hadde vi den demografiska kanningeisene. Og det viste seg at det optimale stigetallet var 12, hver er internationalt sier man 12, og ved 12, stigetallet 12, kunne man ha vært øyla neiva screeningstest, som var oppe om 50%. Sammanbore, hvis det er 50%, så kan de kvart, altså så er det tilfeldigt. Og så var det den neste kan ikke visste 32 faktorer. Det var karmar for screeningene, håndtering av testene, og enlegger til fagpersonen. I halde togene i nærmest færene, og den sørste kan ikke visste. Det kan vi alt komme til. Jeg sier takk for. Ja, 5 minutter ganger kjøtt. Takk for Anna-Sofia Fjallheim. Vi skal høre om en PhD-verskatland. Nå er det Jakobina Kristiansen fra Fråskaprosessen og Landsjøkrosen. Hun har gjort et en stol til en PhD-verskatland om avvirskan av lengtøyer vending av blåstorsnen til kyklingen ved hjerteakrasjoke. Ja, takk for det. Jeg har så brøtt i utskriften sinter til vi tar ikke utslidende klare enda på blåstorsnen. Så jeg kommer å snakke om hvordan jeg har orsk- og intervallvending avvirker folk som har hjerteakrasjoke. Først helt stort ung at hjerteakrasjoke det ligger sinter i året, men det er akrakolching av akradon som var blå til hjertevødden. Og her vil Østen gjøre vødden noen ilt til han arbeider. Og hvis det har blitt for trånglet, så börjar man att få brinka på nå, och hvis det är typiskt högt av akrakolching så är det man får en blodtopp i hjärsta. Det är i stora mån en lustelsjuka. Man kan nästan ha en arvanian komponent. Här så kör vi 2 figurer från WHO. Tant till vänster här ser hon kan folk dodge av globalt och ta hjärtakrasjuka tant som flest folk dodge av globalt. Hvis man så hikker etter Danmark, som er mitt konsumallet knaken vi, så er hjerteakrasjuka østene tannsjuka som flest folk dodger av her. Og det er høyest at ivelivset det er mer enn 2 fall at det er sørst og 50 årene. Så tallet av folk som lever vid kroniska hjerteakrasjuka, det økes, og bare det sørst og 16 årene er det økt vid 30% i Danmark. Gransking har så vist at folk ved hjerteakrasjoke som venner regellige, de dødger minne sannolikt av hjerteakrasjokene, de vil ikke lukke ofte innlagt av sjukhuset, og så har de en bedre lystgøske. Vi kjenner ikke mekanismene at de får så gode effektene som venning hever til folk med hjerteakrasjoke, og vi vet heller ikke akkurat hva slag av venning er best for hentan bølgen. Til nækka til vi har kanna nærre. Vi har kanna hvordan ha orsk- og intervallvending om hun er effektiv til at øke kondisjonene til folk med hjerteakrasjoke, og også om hun kan bedre om lystgøskene. Og så har vi samtidig observera om det gjør noen skeier. En annen stor kanning til å kontere at kan det gå så avvirker blodstorsene og inflammasjon i blodene, men de utslitene er ikke grønne igjen, så det kommer ikke nærmere i det. Det var 142 folk som gjennomførte alle kanningene, verskatlandet. De var alle inne i sjukhusen og trodde fører til trudja kanningar. Vi da første vidkjennene her, da ble vi en blodrøynd, og at når kom de på syklene her at kvita seg alt det de orska, og vi tog før man hukte etter hos hjärsta. Og før siden under truste, og man får østene mat uten grønn litt konditel ved hjelp av maskene.
Det svarar också på ett spårnarblad om luskasko och tvär era blårön till våra tecknar. Det sista som hände i sin första veckan var att det blev just ett tillvildarligt lodakast. Här det blev avgjort om det skulle vänja i 12 veckor eller om det skulle leva vidare, akkurat som det platto. Det kom öll in till en blårön att det var kommit helt. Och så att han har 12 veckor kom det in att det tar ut svärd i attresen en av spårnarbladen om luskasko. Tog en blårön och skulle attra på cyklarna och skydda sig för att få ett konditel. De som kom i vänjingabölsen, de skulle vänja trutjaförnar om vikna av rekformaskinen. De vant och samman i bölken och samman genom vänjare. Det var det i sammanlagt 12 veckor och de kunde välja om de vant i havn, Klagsvig eller Vaje. Og jeg synte mer om det, så medelalderen var 23 år av de lottakende, og med en person var menn. Og selv vendingen til intervallvending, da blir jeg alltid vi en roligere oppbytting, 6 minutter, og så blir jeg intervallvendingen som var det 1-2 minutter her det går til ordentlig hørst av, og så en tilsvarende lenge pausa, og så endte det man til om det 24. Det vant så 18 minutter per dag, og sammenlagt ble det så 4,5 minutter om vikna ved aktiv vending. Vi så få skeier. Det var 2 fall som fører på ur og søkka av skjæven av rørslo av kroppen. Og så var det en som følte seg også oppi her i brinkene og som fører på ur, men ble kanna ved gjødla. Utan det var nekrotasjon til blodtøp i hjørstanen. Så det urslittene. Her så jag vet hur så konditel bröttest. Han tar ju så stappan ner tar sig om när gångs konditel var så att måste vara vändingabölsnon och så mysko är konditel så att måste vara i kontrollbölsnon det som levde var som det platta. Och vi sitter här att konditel ökas vid 2,5 och vändingabölsnon med bara ökas vid 0,2 så det är en signifikant och faktiskt få in hackarna och konditellen att när 12 veckor. Och här är så en tabell över hur så luskaskan bröttes jättemon. Utan att komma i detaljer så kan jag säga att spårna blev att döler luskaskan upp i 2 parter och en part som avångar av våra kroppsliga välvaro och en som avångar av våra psykiska välvaro. Och här så jag vet att särskilt här som avångar av våra fysiska välvaro battna är signifikant i mån till det som är kontrollbölsen. Vill jag se häfta nökra år att det så är det så vi att de följer att de har det lättare vi att gänga trappon lätta sig oj förbe och klara sitt arbete vanlig arbete hvis de var pensionerade så bara klara där vanliga dagliga rutiner och hvis man borde det direkt så skulle det själva helt och ta det hälsa vär så de som hade varit vändingabörsen 12 veckor de helt sig ha en bättre hälsa. Man ser också att faktiskt så har det minne kroppsliga pojno, men det hade det också en kontrollbölsen så det må vi se till vildarligt. Och så var det sin ögon som avhånger av psykisk välbero. Det visste jag också att de följde att det hade mer orsko och var bättre upplögt och följde sig inte lika utslitt namn och trött. Så nyhetsstånd är att ha orsko intervallvänning till ökar konditionerna och gör en bättre luskasko. Och det är tryggt och har inte några skejer vid sig. Så är det folk om vi görs aggressiva. Så allt i allt kan man säga supervisera ha orsko intervallvänning. Höska sig väl som en fast lir av utgörningen till folk om vi görs aggressiva. Till sist vill jag tacka för stolen från Kyrkakassagrunnan. Jag började mina PhD-verskatlan i november 2019. Då jag fick 3 år lön från Aarhus universitetet. Men långt månaden att jag fick gå 816 kronor från Kyrkakassagrunnan och jag har inte kommit långt utan några pengar till att allt som jag har gjort har ju kostat pengar. Så det har absolut haft allt att säga för att jag kunde komma ordentligt igång. Ja, jag vet inte jag stod för bättre. Och hinner som är här. Ja. Ja, tack för Jakobina Kristiansen. Så är vi kommit till det senast och framlöna från stolsmottagaren.
Det var Eina Eliasen fra Daltene for arbeids- og allmannhelse og fråskaparsetsen som fører seg fra Sunnare PhD Verskatland om helsestøvna til 60 og 80 år gamle føringen. Kjør vel. Ja, og i 2019 ta fikk jeg fortjeng ur Sjukakassagrunnen, og det gjør det mulig til mer å være gang til en PhD-verskatland om helsestøvner til eldre føringen. Og det er enda verskatland som jeg kommer å fortelle til kunne syndrom i det. Maria Skolm Petersen, seniorgranskare, hun er høvesvedløyer til mer, og Paul Veie, professore, og Frode Depe, salafrøynger til tjaveløyere. Öll innskja vid at liva lunche, men ongen vil gjøre skammal, visste seg. Og i det så liva vi lunche. Mia liv i aldren, han månande hakka ved disse sønnaste årene, og eisen her i førjen så økes tali av eldre folkene. Til dømes i år 2000, da var Mia liv i aldren i førjen 78,6 år, og nå han 34, om vi takker samla for det bære kinene. Og det jo fralukt at vi lever lunche, men spurningen så om vi ser årene som legges til. Dette år, vi går var i helse, her de eldre klarer seg selv ved å bygge hjemme, og jeg noen bostad som langst. Eller lever vi langere mest av sjuke, nyesetten, virkesforløyga, bare kroppslige og kognitivt, og tog jeg var tørva røkt og omsorgan. For at menna et monagott, fyrirbyrkjande og helsefremjande arbeid i en aldrande samfunn, så det nøyot at vi tar vitan om helsestøvna til de eldre. Og hvordan så helsestøvna til eldre føringen i forskningen? Hva jeg kjenner til eldre som har en særlig god helse? Og hva er det tøtning for at vi eldes vel? Og hvordan brøytes helsen til oss fra at vi er først i 70-årene, og så til vi kommer opp i forskjellene. Fortjentjen i Sjukakassagrunnen gjør det mulig til mer å få gang til å svære just jessen spørningen. Data som sitter og arbeider vi, det bytter av helsekanninger av 613 føringen, som første fyr som 44 år gammel, lottak jo en omfattende helsekanning av døltene for arbeids- og allmannhelse. Og det var ta 44 år. Og dette var i 2008. 20 år 17 i 2018, da får vi under en enderkanning av hese sommerpersonen, som nå var 44 år. Og av tøymon som tar framvis våre løyve 20 år 17, da lottok 324 personer, og det sværer til at lottok prosent på 35%. Og det er rymelig høyt lottoka i gransking da man husker om hendan aldersbølgen. Helsekanningar var gjort der av døltene for arbeids- og allmannhelse her i havn, men vi var også rundt om i landet her vi hadde 6 imisk kanningarstø. Og herfram så gjorde vi det også heimavidjan, eller var ute av stående til Tøymon lottakaren som ikke var for å komme til okkara. Både den kroppslige helsestøven og kognitiv forløsning til de eldre var å kanna, omframt at de svære av spornebløven, og så samlet vi det biologisk tilfær inn, til å si blodrønt, hårrønt og landrønt. Og av kroppslig kanning kom til dem som hatt vekt, mye og mjøtnamat, 5% blodtrust, lungefunksjon, øye og hornbruk, kanneie og hjerte. Og en sånn kanning for en person tok alai 3-4 timer, så en rettelig omfattende kanning. Og det var alai så med kanninger som var gjort der, så det var 44 år, og nå at det var 44 år. Men jeg var ikke bare kom i gang ved PhD-verskattlerne, så kom korona. Og så husker jeg at gjør et uiskøyte til disse her PhD-verskattlerne, nå korona for at herja. Så jeg var undra kanna hvordan hese så mye eldre hadde mekna tøyna under første bildet av korona, da førjer mer eller mindre fullkomlige stångte og førjer lockdown. Så enda måtte være kanna øynsomme, luskaske og kjølsoppfattende helsestøve under første bildene, og så ser man bare utslutte vi til som de 70 støvene var i 2018
de hadde vært inne til kanningar. Og en grøyn om hesa kannisna, hun ble allmanna kunnkjørt og vissentallia tøyariten Scandinavian Journal of Public Health i november og i 2021, altså i fjør. Og helt stort så visste kanningen med til annet at øynsomme til hakkeie under første bilde, koronabilde, og at en veikere kroppslig helse og verre omstøver av lotaka og i frutjervirksomhet gjør det til at luskaskan tjata om den eldre lakkeie. Men hinveien, heldur ovanta, så visste urslit at luskaskan innanfor det salarlige øke og sosial vidskifte. Det hakkeie. Og vi tar at de eldre søtte seg være sera nøgt vid den stol og hjelp som de hadde finnet under første koronabildet fra familie og vinen. Ja. Så vil jeg si takk for stolen fra Sjukkerkassagrunnen og stolar, og takk for høvet at jeg kunne komme og fortelle om Kannisla. Takk for Anna, eller Eina Eliasen. Nu er det en stekker, ekkort her. Her er kaffe og te utenfor og akkort som har vi søtt, og ikke minst fragreinger om Sjukkerkassagrunnen som man kan få seg. Og akkort smart bokamersk alt jeg sne. Vi begynner etter klokken 3:03, 14:45, og tar vi pallbordsfonter her.
Så får vi da börja atter. Så gjør det så vel å komme inn her. Och det som är skrånne nu till är så pallbors fundren jakon, ett pallbors tjäk som för att snicka sig om stol och hälsoödsnon. Hur det kommer bort ur sjukhusgrunden och hur så kan man framöver tritcha eller menna hälsoödsje, granskning hälsoödsnon. Vi tar 4 lottakare i pallbornen jakon. Där är då jag ska ta från Vinstro, här sitter Jan Rasmussen som är formöver och granskningar nämntene av Landssjukhusen och annars är överlagtne innan kardiologi, hjärtasjuker och medicinska depnon. Så är det Magne Moore, prorektare för granskning av Fråskaparsetsen och han sitter eisen i styrningen för deplen för hälso och allmänna granskning. Så det är Jakob N. Olsen, han var nämnt av formöver i sjukhusgrunden och ombord alltså där gamla ägarna, där gamla sjukhuskassanar och i gå och granskar någon färg att omsitta och byta ut som stål till kanningar, menning och granskning och hälsoödsnon. Och att enda Jens Arena, landstørsmøver Uttarudjus og Mentamalon og her vi eisne og i granskningar Malon. Tar fyra färre säga sin om kvättar halta kommer på stolstolen från sjukrakassa grunden och kvättar halta vid och kostar halta vid bäst kunna stola granskning och hälsoödsnon frametter. Vi tar bara sett 45 minuter av till detta chatcha. Hör vi reisne till avhöraren att sätta spurningar till pallborre eller till omkran av pallbors lottakarnon. Men inte på en vägen har vi haft en runde så för att bära till att rätta fingren upp och så kommer Maria vid mikrofonen. Vi börjar vid Jakob N. Olsen. Du var ju formöver i nämnden för sjukhusgrunden som skulle göra av. Och så när du gick hos färger till att de gamla sjukhusakassan skulle nöjtast. Vad har ju tryckning för tikkon ta tid skulle ta avgör om detta? Ja, då vi finns ju arbetet av oss när jag kommer köra några lärregler i samband med hur det färdigt skulle brukas. Så kan jag säga att det har varit hur samt om det hade varit i arbetet som vi har gjort från undan och just nu 20-kassen. Och att alltid hade öll i förrjun hade vi till att stola sjukrakassanar så yngste vi at feie skulle være bytt ut på at han måten at alle finner glede av det. Og bare i det, jeg har sittet hese løtene og hørst fragreiingene fra den mimiske granskninga verskattlandene, så må jeg bare si at det er veldig helt fantastisk. Og vi vil beina vi nøyde høve til granskningarøyene, så jeg takker for det. Det er veldig arbeid som de har gjort, og eisen disse fragreingene her. Nå fikk jeg så målet til hitjen i jøkken og Arne kom, og det må jeg bare si at det er et ordentlig godt arbeid. Og nå til jeg husker at i 6 år siden vi så det visen her, så har jeg ikke drømt om at det var sånne som hadde finnet glede av disse pengene. Så det gör som om att Toekos är väl nöjda vid det som pengarna är färd till. Ser jag väl nöjda, ja. Jan Rasmussen, formöver i granskningar nämntne av Landssjukhusen. Kvann stol har stolen ur sjukrakassa grunden haft för granskningar virksomhet i sjukhusverksamheten? Det är inte om att det som ofta är den största erbjudningen tar man ska hållt vid granskning som hållt och ösning hållsgranskning. Det är det förjäliga erbjudningen som det tänkte att tog. Och det är att arbete kräver något tog, så i någon för så man ju ha alla flest för man ju ha tog till att göra granskning och tog det är pengar, det är lön och det är ösnen som ska grönas annat som ösnen kräver pengar. Så det är mest att inte pengar töcher så är det helt inte granskning och han har som står. Och det har så sjukakassa grunden giv höver till innanför sjukhusversion hållt och det är inte bara landsjukhus men sannolikt dalten Japan
och i Örnhöpe här pengarna kommer väl vi och har givet höver till att man kan sätta bäge verkskatlarna igång men också nu kunna finna stor ärasteg för att man finna kan man säga en avs upphatt ur Lundsfjordsgrunden från Granskegrannen som så ofta så vill vara göra till att grunnar privata allmänna ärasteg kunna eller vilja ösna lätta penning till Granskegrannen. Så jag alltid att Sjukasagrunden har helt grått just att ta granskinga omkvarv som vär spyrande ta har finns ett bättre grundale i det. Så och ösne på en eller annan måte en näka som ger upphov till att vi skulle arbeta vidare till att skapa ett eller mer robust fundament under hälsogranskningen för så är det alltid häva PhD läsande innanför hälsoväsendet till en kurator och helst flyr sen och här man alla den har folk i pipeline alltså då alla den har verkskatlarna som är i ombona och det kommer att kräva oss i framtiden att vi häva vånande kanske 20 kassa grund som vi ändå nu gör eller med att allmänna leta pengar om vi granskar till hälsogranskning i framtiden. Det har vi vånande höra mer om en har löte men kan du lukka, altså, hvor hever det overhovedet tøtning at sjukhus, verste landsjukhus granskar, altså kunne lagt man ikke bare vidtjere folk og kunne granskar i London til sjukhus som ærestans, altså kunne vi ikke bare do på det som tar funnet av her? Ja, och jag blir när jag säger att det som krävs av vitan om hälso i förrjun och det ser stök vision i förrjun. Det är vi själv nöjt att finna att det är ungefär för oss. Bara min egna lilla Donnyhill vi sin karantin och CDD och annat som är. Här var vitan kring hemmen så metal jag lite att vi faktiskt då så stor spårnation how vi hade very hooked to den litteraturen som är ta. Och här är vi så i förrjun samma vi samstadsfällan Rutschgrossen kan man säga var en hamsmästare utoi och kunde här vi östen var att det går vet eller gå se ett lite utav kyckling då som har bara talet till sjukna. Och det är galtande östen för andra vidskifte som är särskilt förjon här det är vi föringar som törva att samma vi öron utlänningar som är ser av samstarv vi också det ska vi glömma att det vid själva som kan man säga standa för till granskning som ska till för att tricka till att några kycklingar och böten och kan man säga framtiden östen få att det allra bästa vidger som vi kommer bjuda dem tog att vi har en extra vi skjuter förjon som kräver särskilda vidger. Så det betyder nog eisen fyra till vidgerna som folk får att det kommer av sjukhuset. Tan vitan vi skulle bruka i förjon skulle vi östen själv lägga trät. Men vi har östen en skilt då att lägga trät vitan allt själva vitan. Då vi kunde inte bara do på att andra finner det ötlom för oss. Vi skulle östen lägga trät själv. Magnumor, to ombars og granskingene av fråskaparsetsen her to prorektare gransking. Hever stolen ur sjukrakassa-grunnen haft tøtning for helsegranskingene av setsen eisne? Ja, det har haft om medalja stor tøtning och kan säga inte bara att stolen som är från sjukrakassa-grunnen men nästan han stolen som är finns levererat från Granskegrannen och nu det sista åren är att några av de stora fyrtöknen för nästan där granskar pengar ut så där man kan få granskarstol till hälsoöche och till kan säga trunavöche specifikt det har haft omedalja stor tøtning och vi ska själva nu kom jag till förra så är ordentligt efter 2014 och hej ta arbete och några av de stora universiteten i Europa och Aron ta vär öle lite hvis man ser bort från dalten Chapal som hej långt ta byggt ett fundament upp i Nokvar men ta vär öle lite granskning in i fråskapacitet innan för hälsoöch i över och kanske hvis man hickar publikationen ta så var det kanske tvär andra kvartal lockshort innan för hälsoöch och nu är man uppe på ganska halvtrus Maria så det har hänt helt och medalja nog och till att
som granskare har valt att disponera pengarna som de gör till sinne, ja. Kanske ta hur man kanske sagt hur spärge av allt verkskatlaner, men det har man nu valt att dela upp på en måte det är en stor antydning för sättet att man kan nu ha en masterutbildning körande till att nu rekrytera och jag vissa mån kommande studenter som och kommande granskare i förrjun och vill yngst att man nästan kanske ha en utbildningar och bland annat arbeta vid en hoskolan och lagt nu utbildning i förrjun. Då är att granskning kräver resurser, pengar, men granskning kräver eisne humana resurser. Och ta maten som man granskar i universitetsvärlden, det är eisne vi att bruka studenter. Och ta maten till blir en granskare, det är att du kan göra ganska ett bachelorprojekt som ett lydig granskarprojekt och göra så ett kandidatprojekt eisne. Ja. Men då är att utbyggningar möjligheten innanför hälsoöde är så luttler i förrjun. Så här åker inte möjligheten som det stora landet lyckas stora möjligheter att rekrytera läsande i det projekten. Och det betyder att själv om jag är professor i Asetsen så ska jag ganska göra det samma arbete som en bachelorläsande och en kandidater och en PhD-läsande och en laboranter och allt det sen i en projekt. Ja. Så det att man har valt att sätta en masterutbildning av stånd och man tror att ni rekryterar era fagbolkar. Att när jag kom så kom andra folk omboende andra fagöde och det betyder att det här är en hälsogranskningar en in jag ser någon som är öle brai och som täcker alla de stora ödene innanför hälsogranskning. Det är sån här deplen för hälso och allmänna granskning som du sybar till. Och det var ju en parster av pengarna som skulle brukas till att få ståndarna av samstarva om. Men kunde man inte ha gjort det utan att skulle bruka några pengar på att samstarva? Ja, det är snäga att till alltså vi ska spola sin dratter och hitcha att Köpenhamns universitet de så vill sätta stånd i 1300-talet. Det vill säga i 1300 och i 600 år här var kan man säga där liv och i en universitetsvärld. Forskarprojektet förra vi sätta stånd i 1930-talet. Det har haft ett universitet i Förjun och i Goholtrus år och kan man säga hälsoöde kommer in under universitetet för kanske 15 år sedan. Så det att hälsoöde höjder till universitetsvärlden här man granskar öde nytt för ju det tar öde långa tid att bryta mentan och bryta ganska förståelsen och i samhällen för att ta du här ett universitet så är det inte samma som att ha en studentskola eller en folkhögskola. Du kan inte ha ett universitet, du bryter faktiskt lagarna från 2021 eller nerifrån för forskarprojektet förra, hvis inte du har granskningar grundade i undervisning. Så det blir släkt till. Det är släkt till en omöjlighet att ha ett universitet här du inte granskar eller ha universitetsutbyggningar här du inte granskar. Så då har det här haft tydning till att bryta bevisstheten av det förska folket. Självt om det är omedelig långt efter mål. Ja. Jens Arana, du är landstyresmedlem för granskning över och nu har du hörstas inte här om vad det kommer bort ur pengarna från sjukvårdskassagrunden till granskning av hälsoödnen. Vad tänkte du om det som du har hört om det som kommer bort ur? Lika en vimässing till och som Jan inte säger men som så vet han för samtidigt till att granskning i samhället så fogar alltså bättre kvalitetsbättre folk utanför som inte kommer med sån granskning så det har haft öjlan tydning både för hälsovård och för forskningsstöd. Jag ser att i fragranchen som också har sagt net någon av kvinnorna här är enastående skriva att det heter vi en solutions server. Och det vill säga att det är ver alltså jag var i Öström tal där en tag heter för Backastöche och flera och var här ta och alltså bara att man körde sjukvårdskassagrunden tog till Algerna och så som man häver mäkna är störst i Sujane till helt omedaliga flott. Alltså det är man gör det av folkslott. Det är så otroligt tydning. Jag hade Magnus nämnt det här att man färdar folkslott
Vi tar döme och så är att fortfarande hon tog och skär av granskningen med annat till C3 eller be om att det var det som blev skåret. Det ger att och mangla en att få bevisstheten att folk i förrjun brötta så det är så vir i granskning. Och det är alltid att dessa pengar blir brukt till och nummer 1 attacheden som och skriver om att man intrever fel vi och i arbete. Man gör det mer folkslott så att knappt en där så ser folk med granskning ja men jag vet vad tydning hon har till granskning gör det här och här. Alltså det är knappt inte högt flickvande mer men det blir allmäntligt och skildat för vanliga folk. Det är inte kommit fram till fortfarande än ganska så. Ha? Det kommer inte komma fram till fortfarande. Nej, ja men det här säger att det en av timon nämnt det här att det är något som kommer så lojalt. Nej, och var det om det chat uran och det som händer fortfarande men och ta sig för David Neuron. Men det som jag menar till att för att få vanliga folk för att få politikerna att skilja video och granskning och som är akademiker och vidare. Men för att få att det skilja hver stor tydning det hever så halte jag att detta blir gjort på en och med det flotta mat. Och det är det som och må atter. Röjna få mila granskningarna sådär att man kommer vid dömen som gör att bara vanliga folk och politiker som är vanliga folk men eisen politiker skilja att granskning ja men det är som gör att dagligdagen inte åker brötst att han flyter sig. Hur sa du tydningen av säljes ner att granska i hälso och virusskiften? Det är så ometalligen tydning. Alltså som jag säger att skulle gå få ha några chans för att få det bästa till förjar. Det kan vara granskare, det kan vara lacknar och så vidare. Föringar med utlänningar så helst är det så och avskärja några för att komma vi skulle ha granskningen för öchen och förra fyra att frånskapet flyter sig fram så att det brottliga en det som i vanlig vid kött eisen kunde ha lackna utbyggning av frånskapet. Ja, onkel som har att vi mest också att du som kommer fram här. Jan, ja. Ja, jag alltid pura sant Jens vi att det vi granskning här var östne tydning mot till rekrytering alltså det är väl det som blir sagt. Jag alltid östne att granskning skapar ju störst vir i samhället någon. Så det ser ut till att kosta penning men verkligen någon huxi att vi stora mån vi att ha gott granskning kvar vi kunna bara spara penning och nu kanske så av som för vinna penning. Jag plejer säga att välverkande hälsoverk som är ganska den största utrustningen och cara futjarlo samma allmän version. Välverkande hälsoverk har tre boin. Här där kliniska personal boin och så uppbyggning av hälsoverk och boin och så granskningen och boin. Det som vi skulle göra arbeta vi kräver vitan det kräver att alla folk mycket vita. Och hälsoverk som inte manglar på en ta koppar ta ständigt själva. Och det här som har till öliga stora avbjörning och när herran så är att hälsoverksjocken har varit det är öliga strångt vi har haft öliga trubbel till att manna störv till avbjörningar vi uppbygging och så sannolikt granskning och allt verkligen kanske är tecken på att fundamentet under hälsoverken inte är så gott. Det är inte så tryggt. Det är bara som skulle till för att inte höjliga koppar, det är inte så stark. Så det är inte en spårning om enten eller till hvis vi skulle ha ett hälsoverk som välvirkande och som samstundes ösne för gagn och pengar som vi har gjort där. Det är inte pengar som vi har gjort där hälsoverk. Att pengarna är väl brukta. Det kräver att alla så tror på en gjort uppbygging, granskning och så ta kliniska past som är tänkt att ha med hinbarn på en. Så skriva ta fortfarande nattlösna tjejer landsjukhus jag sen.
ta skriven en om till att kostnaden är att ha ett hälsoverk som kanske inte så var skipa. Här du manglar folk, här du nödder bruka vikarer och vad det är faktiskt nek dyrare. Det är nek dyrare att räka så hälsoverk än att bruka pengar till att få tingen till att fungera och det mest så små ösning ha uppbygging och granskning för att få den kliniska parten gjort. Så det är inte bara enten eller och det är inte bara en utrustning att det faktiskt är stora mån att det känns inte så är det som gagnar oss bäst och här vi som kostar minst. Magne? Ja, och jag kan nämna att i samband med sjukhusverk i förrän så är det nog enaste sjukhusverk i i norra London eller akkurat part av världen i Västerhavet som inte har universitetssjukhusfunktioner och som inte har tøysetta out till granskning. Det känner jag också ju mer stan. Men hvis vi kan ta ett annat som är i granskning det är att nu ligger och geografiskt placera er som gera och det betyder ju så att en öde stor pastor en går helt av och ungdom med flyr till land och hur är det som kommer hem efter till förjar. Jag men det är isne att vi åker inte ha ett störst akademiskt miljö i förrjun så åker ha en riktig och större till alltså granskare större och PhD-projekt och postdoc-projekt klar till några dem så få åker inte folk efter eller för få folk efter vi tog i profilen. Det är alltså att det är en selektion att du går utflytta ganska några av de största talenten vi skulle säga inom akademia och få för få att timea efter så det är nästan omätliga stora tydning samflags budskapliga och kostar förska samflaget sammansatt. Och så samband det som jag nämner om att investering i hälsogranskning så är det kanningar som visar att för varje krona som du investerar i hälsogranskning så vinner du 1,2 eller 1,5 efter. Så ja, alltså det är flowslott sjönde att reparsen samflag som sker i granskning nu också där fortfarande inte sker i granskning så hur ska man ske granskningen i universitetet det att granskningen är ett annat externt fortfarande alltså så det blir simpelt inte till alltså det är man absolut har noll förståelse för hur tingen virkar i praxis och man kanske inte tömmer eller har áræði ett intresse i att sätta sig in i hur tingen är. Det man inte vet hur ting är organiserade och hur ska till men så kommer man med sån outgörning som är som förr ja. Och det är gjort han till granskare i Blue Via standard när 6 miljoner alltså ett projekt innan för måste öka kostar 1 miljon som gott döm ja. Det är och det är 6 miljoner till allt granskningar miljö i förrjuna. Det att man Blue Via standard när 6 miljoner det är ett land steg mot förstand. Jens tror jag kanske också att se om att det. Ja, tar ju Magne nu under granskning av grunden här upplevde du sägen till att gå runt att få mer lån, 71 miljoner. Men hon blev teaching av vi fortsätter det nästan. Men jag tycker vi enaste möjligheten för att komma av mål till att få eller komma långt fram vid granskning till som jag nämnde Anne att få hopborn till folk att brötast i förhåll till granskning och få det skilja som Jan säger historiebeinen och jag också om för några år sedan ja därför ta i arbete annars så först som första 15 jag hade det här ett granskningar projekt igång till Thomson arbetade vi också inom för kontroll och jag hjälpte honom vitt och jag hade det ena som vär och men det är så nog bröst och det är framgång i samhället och komma bara fram av vi att kunna om det själva blev så öle bergteaching jag vet inte vad var så igen så jag tror inte man lever så länge men jag hade man var en 15 år sedan jag satt och lustade jag vet inte det var efter Horalt en granskare ta han över sett och fortalte fra det här ödlom pengarna som blev bläcka i havet alltså det här hött och liver och invöller annars och så vidare det blev bläcka i havet förr och kanske en 20 år sedan så att lusta efter en man som röjla mäter där som har gjort något vitt Rena Backa ta han sa att vi köpte i egen och fortalte fra
hvordan noen penger var i laksen, og hvis jo får jeg vi goskan, så vi Altså her det penger i, altså granskningen grundarleg fire at du kan förra vi är ju och må bara bli vi att tosa och skulle röna att sätta mer pengar men jag vill nämna ett som en avheten och till att granskare få en uppfyllt den pengarna som är att få i EU granskningar skron. Här är för lite kom till förjar Joknarne. Tei och EU säger att omsöknar som kommer förjon är av att det är gåvar men till för få. Det är så att ha ett stort underskott och betalt pengar till nästa skomma då som kostar nog för till EU men några lite finns att. Och nu har så finns ju lagt att logo så att det inte händer pengar för inte. Men och så 90 miljoner av för lån för kommande år, för i år och men innast inne så trycker vi inte att de kommer på 90 miljoner. Så det ska man avheta några granskare. Vad signar i tänking samman och bruka tøyna till att till skriva omsökningar så att de kan få alla tar pengarna och att också på att hamna att kan få till 90 miljoner av växa. Och så också det av förlån. Ska vi röna vita om vad det säger? Jan? Ja. Det som är alltid viktigt det är att det allmänna ta ut här stolar så tycker det typiskt upphav till att är grunnar om kunna nämligen eller vilja och sen lätta stå och så där jag tycker inte vi skulle omynda oss att i framtiden att den hälsogranskningen som är purast allmänt futja det är inte det är en pastor som ska till. Men jag hade ju också att det är helt tydligt att skulle vi förvänta att kunna få allt så stol och taska alltid. Det är inte nytt att det ska vara allt så stol som ska till skulle vi litta det här ordentligt framtiden och det kan vara med landa Novo som ju är på tal, det kan vara ett imskom grund som är och ganska större än ett samlade för ska fortsätta tillsammans eller väl större i näkom för men det som är bara tills det vara felaktigt det är att ta inte eller så för sig att det kräver ett avvist allmänt engagemang. Och det här är alltid att man ska göra så bara grått att gör man inte ta allmänna EU-skottet till att kunna stola en avsamon så kan man helt inte få allt det externa pengarna, allt så pengarna in. Och som Magne ju nämnde till att i men med för kronor som det allmänna har lagt under granska verkskatlan här så kan du räkna vi att få välmöjda av allt så pengarna. Och det är alltid något som viktigt och det ger och ska ju det förska samhällsbudskap. Men man måste ju inte ta egna barm och säga vi skulle vara raskare att söka pengarna. Jo, helt rätt. Det kräver att det här krävs för att söka till döms ES-pengar, det kräver ett störst arbete. Är det här något som jag kan sitta och göra bara så snart vi är? Nej, det klarar jag simpelthen inte. Så är ett arbete igång som Magne nämnde sina framlov att vi för att göra en nutja granskning innanför hälsovården av landsjukhusna, som vi stärser till landsjukhusna. Jag vån att här kanske kan i framtiden göra att vi får bättre hövd till att kunna söka till dems ES-pengar, men så sannolikt är det grunnar i framtiden. Tror jag att det är ett störst och möte mycket arbete att göra det. En EU har reisen omsökt eller EU-granskningar omsökt är rätt ett det största arbete faktiskt. Och tror det kommer så diskutera i örnhöpen men jag har visst Eva samar om tar pengarna som är sett brukter i mån till om där brukter rätt. Det måste jag som är. Vi må bara göra grått att okkar ungkvar är inte att lukna vid kvart andra ungkvar är ständigt här till här och sån EU-skott till att göra alla så stora omsättningar som skulle till. Jag sitter och funnit och när jag ser hur det som tåsar om så vi inte så som här var kämpestora dölder universitet någonstans som får att nägga pengar. Magne, du har nog varit en av dem som har klarat att finna några utländska pengar. Vad ska till för att förse granskare få mer resurser på
tappa man. Ta du söker alltså grunnar och kanske nämna det att Dalton Chapal och i Aravus finns faktiskt futcha en ölla stor part av sin vision vi alltså pengarna. Men det som ska till första det är spärrat ett projekt. Det kräver reisningar för profil du över. Alltså du måste som ha en ölla stark granska profil för att göra det i behöver våner om att få några EU-pengar stora puljer snacka 20 till 30 miljoner puljer som man kan söka här. Så ska du ha en ölla stark granska profil och ett av de ting som jag vet att ölla nog folk håller sig efter vi i förrjun det är arbetsbyrån och det är synd att det är visst du kanske är i en granskningar omkvarv här till i en projekt en nyast att göra twin like load men isn't 5 era like loader. Så är det helt så att det är bara 40 timmar dygn. Men det pura rätt som landslagsmännen säger att självan skulle söka mer att köpa pengar, självan skulle vara bättre till det och det är så att man atlantar fortsätter såna granskning men fundamentet i förrjun må vara nog starkare än det är nu. Alltså 20 miljoner alltså så att det är alltså det är ja så det är ja det är det men ett annat som jag vet inte ska skifta ämne men det är syns att det är att det som man ofta glömmer förrjun det är att de grejer bara själv trustos forskning och till dömes att nu nämnde jag ändå det på för hälsogranskning som det är gott döme och på hur håller man ära gör attention är det stadigt en virtuell depol och förhoppningsvis blir det en granskardal som Jan nämner och det blir ett samstarv mellan alla de folken som är innan öde i förrjun tror jag och är världsmästare och att skapa lilla stonar här ting blir fragmenterade och små kongarudger och i öst och väst runt i landet och glömma det hur så få och grejer det är vara så bara altruistiskt som folk det är en otrolig förmåner och man kan hvis man då bättre samstarva och man får utnyttja kanske ta granskaren bättre till dömes kunde man förstilla sig att hvis du har granskare och fråskabaserat någon ettla i hälsoversionen så hej du ärsni rådgivande funktioner till elrain som till tigande metamaleranon eller undervisningseranon till hälsomalerai och så vidare ja så att låt ni utnyttja och släcka det potential som ligger i att vara lytel. Vi skulle höra sen mer om vad vi kunde göra ganska för att få mer och mesta pengar till just hälsoöje men ja, Shaun. Ja, tog kämra mikrofonen alltså. Så börjar vi att se hur det står kan du fram. Ja, jag är Shaun Gaini, i Lakna LS och granskare. Jag har det var en god spårning du spurte Jan först om kaffe jag minns akkurat vad det var får vi på sjugranskningarna. Jag har det otroligt viktigt som argument i för folk och politiker. Vi har politikerna lusta här to får bättre vidger. Hvis du har laknar som du har granska som har granska så är det bättre för att analysera de mest komplexa sjuklingarna. Det vill säga så är det större chans för att vi kunde vidga mer i förrjun. Vi kunde spara pengar. Inte vid en strategi vid ett oakademisk sjukhus som är vi faktiskt vi tar nu än host till små projekt här där men det är inte ett akademiskt omkvar vi tar men så färdigt att vi exportera sjuklingar ut av vidger och akademiska centrum. Det är ett som heter akademisk medicin. Inte vid akademisk medicin i förrjun. Det är att man har laknar. Inte allt behövs att granska som är eller det är ju såna här laknar som inte har att granska inte skulle släppa arbete långt. Men bara att man har ju större proportion av granskan laknar som tillber ALS och i förrjun, ju mer färdigt vidger i förrjun. Vi som granskar i förrjun, vi vidger helt säkert att det inte är mer komplexa sjukningar i förrjun och vi sänder färre till rörsjukhus. Så det är ett ekonomiskt instrument och hvis är haft en avskan hur sitt prioritera så alltid tid skulle ställa några krav till hälsovården vi skulle granska. Tid skulle ställa krav till hälsovården vi skulle leverera så snägga granskning. Tid skulle ställa krav till läslarna och i timon average sortmalen som tid gera vi en sjukhusläsla så är sjukhuset ska leverera så snägga granskning och till samhället för att pengar vi får tror att vi så kunde vidga mer komplex ting i förrjun och så spara pengar resten.
så jag har alltid ett öliga viktigt argument att allt det till granskning handlar inte om att vi som en kyrka för skulle ha också att hon någon vi eller rekrytering öliga gott argument. Men sjuklingarna i färgen får bättre medicin, får bättre vidge via vid det följt som du har granskat. Apropå det vi skulle granska det som vi skulle själva granska det sjukna som vi tar i färgen som inte andra granskar. Men jag vill säga akkurat innanför mitt öke så gör det största projekt innanför sepsis, blåeitran. Och jag huxar att det får vi aldrig kunna publicera. Hur skulle vi i färgen göra ett projekt på toppnivå som vi enchant ärastande innanför en folksjuka som sepsis är, som hjärtasjuka är, som krabbamansjuka är. Men alltså, jag må bara säga att det PhD-versionen som vi hörde vid mun PhD-läsande, henne är hövesgrein, blev en utav forskreinen som är i hemskt viktigaste sepsisrapport av WHO i 2020. Det hade vi på många måter förväntat. Det finns flera miljoner greiner innanför sepsis, men alltså WHO gör den stora sepsisrapport om hur sepsis är i hemmen epidemierna. Här var först referenser valda ut, och henne är grein var referens nummer 24. Så jag fann ut att vi kunde saktans granska i folksjukan. Så vi till är lite samfället, så till allt det vi tjoga hörster, hjärtasjuka, krabbamain, så till ett typ publikationsmässiga och karriärmässiga och pengar från EU, så är det för vi inte få 15 miljoner till CTD-granskning i Sverige. Vi får få det hvis vi gör ett excellence center i kardiologi, eller cancer, eller genetik, eller och så vidare. Till en kommentar. Och det sista jag vill säga att tendensen att det är snart omakt är ju till att alla regionalsjukhus, alla regioner i norra och Danmark, tegerar sjukhusnet, hvis du är Sönderborg sjukhus, så är du en pars av Ådensson Kjellsostal. Sjukhus i båt här i arbeid av vad, som har folkgrundat på 200 000, det är en pars av Troms Kjellsostal. Alla regionalsjukhus vilja vara affilierade till att universitetssjukhus på andra mat, om det är akkurat universitetssjukhus eller en framskottna del och så vidare. Så det vilja ha akademisera till lokala områden så det kunde vidgera mer lokalt, så det är själv nek billigare. Och Island som är döme, Island fick ju medicinsk uppbyggning 1800-tallet. Där har haft en laknad liturgiarit som svär till ogisk för läget danska, som är peer-reviewed i 108 år. Och i Reykjavik har vi där 400-500 adjunkta lektorer, professorer innanför hälsovården, till inte lakna, men innanför hälsovården, i Reykjavik. Och Isländiga vidgör 98-90% av ötlån, sjukon, lokalt i Island. Det här vet att det är så ränner bättre för Island, och för samhället, och för kycklingarna, och att kunna vidgöra mer lokalt. Och det tog där här var akademisk medicin i Island, att jag kunde göra det. Ja, det var min kommentar. Tack för här Tora över Anna vi märker att landspårning. Tora vi kjelde forskvinna i mekt. Jeg husker at granskning hever utrolig stor tydning for i ødlokkere limafelle. Og her husker jeg øysen til som vi tar å se vinningen vi akkurat har sånn konseptet noen, kanskje. Det at man kan gjøre større granskning av verskatler, øysene til luttelig. For flere av okra limafellon så det nemlig at her luttle gransking av verskatlandene som sier øyla nekv om begge øke her som limafellon i arbeidet og også om limenar i felan. Så jeg halte at det ser man seg vidt om store og tar man luttle gjever en øyla vinning for samfunnet og det gjør det også mer folkslitt vidt om luttle øysene. Ja, flere vi med sikkert spurningar. Nej. Jens. Här är det att vi till folksliga ha. Vi ju i hela fonden här. Vi ska nu bli milavor ordlota, vi ska komma ut och ta kämpa väl. Så vi ju honom är ometalligt stort. Tror jag då också som jag har sagt därför avska att han vann förrän och själva politikerna till att också arbeta om granskning. Och här vill jag sagt som jag tossar om att ja, hade här att kräva till ju krav till frågeskapet att man ska granska isen, ja, det är stor krav till granskning alltså. Man släpper inte bara dumt så man ska granska isen, ja. Och till allt slukt som man ska få ut så ska vi skilt i samtalen och jag längst till sig också sätta krav till att granska ja
Men det är en yngre jag kunde sagt till tingene att de kunde sätta krav, mer krav till politiker om att komma vid pengar till granskning. Alltså vi är mer ute i milen och så läs att det verkligen en grupp för och en där att det är nejut. Det är lika nejut att ha granskning som att ha skolor och så är det. Och må ha granskning. Det är lika nejut som att ha sjukhus och må ha granskning och sätta till kronen till åknad och skilja att och kunna inte sätta kronen till tiken utan att komma vid pengarna isne. Och så allt hänger samman. Jakob, ja. Det är intressant att höra då det tar sig nämligen vad skil man vid granskning. Jag minns det för jag hållt vid det var nämligen att få det så folksligt som möjligt och tog valde vi tro öker för att få det så brett som möjligt och det som skall till att mila det så gott så åtskilja det. Så det var helt naturligt han där inte man sitter och ska hitta eller göra en fotbollslag så skilja allt det som sitter i fotbollslagen. Hur stor en tydning granskningen är. Det är helt säkert det han vi skulle vara. Och tror jag inte bara säga på en vägen att vi vånar att det kan fortsätta och särskilt till huvudsak 1 och 2 och 3 så läs att allt skilja vad granskning är till dem så bara det som du har hört nu så har vi hjälpbetal det granskning till granskning. Och det skiljer allt som har bruk för hjälpbetal att det har en granskning av det. Så det är något vi att göra det så läs att skilja vad är granskning. Ja, och vi skulle till att när ska jag vet skulle komma kanske vi omkring boven och på kvart och är det göra nu framöver. Då är sjukrakassekronen är tommer och önskar öronmärkta pengar är så till några kanningar, granskar bergskattlander och hälsoödsnon. Vad kunde vi göra vid det? Jakob, hvis du först kanske? Ja, det är nog så enkelt. Tror jag att en dag så pratade vi landstingsman vi Jens och säger vi han att nu är det en grunden tom. Så han vet allt vi. Ja, grunden tommer. Men tar jag också om tar pengarna så var det 20 kassagrunden. Så var det privata pengar. Det vill säga alla föringar hade kort pengar in i 20 kassagrunden. Det vill säga att det blir eisen till att vi kunde få privata pengar i 20 kassagrunden. Men låt mig så lägga till att tränt är att det som var gott då nu är Magne Flyfner nämnde så 20 miljoner. Vi sätter 20 miljoner av så läs att det bara till att man kunde få under att ha en masterutbildning i hälsa, vård och folkhälsa. Och tog är till ahhetarna till landstingsmannen och de som har vi tar fortsätta att vi får pengar åter så att vi kan fortsätta vid också eisen ja frågskapet. Är du bänge för att också att du som hässer pengarna och sätter igång kanske för projekt hvis man inte färdig. Är bänge för att ja, hvis vi inte får fyllt i grunden att det går kött att stäcka upp. Ja. Jag hade gått att nu omböjas kan man säga sjukhusvärst just här öppna och jag hade det som jag nämner vi att utlänningar som har gått i 200 år har stått allt andra vi hälsogranskning och allt så stöd och här var ett öliga störst och väl uppbyggt hälsoverk och grundgranskning. Det ska jag uppblåst till och men vi ska kanske väl vidare kan vi komma från att det som Jens nämnde först när var det 15 någon ta igen ju gör det väl ganska största arbete var referens av en fantastisk grön som stadverk kan man säga. Det var atelier i klinisk höpe men det som jag säger att det är förhållt vi må på det i 2024 att ta alla sjukhusen det var en kärn var kommen och ta var och alltså är vi en gång är man kan söka granska en pengar och det är väl uppbyggnaden lagt och allt det är ju 6 år inte var här i 8 år eller 2 år alltså vi visste släcka ut att man kunde söka pengar alltså visst och
det var Sigurd Wang som tar var stjør i Lausanne som hjalp meg ta. Og så igjen ta, ungen visste jo en gang at man kunne se penger, ungen hver gang, ungen nækka. Så kan man si at vi tar imot milen som har vært, vi tar peninger som har alltid vært, altså, og det granskninger som vi spalt aktet inn, og hva var det, så her var vi faktisk kunnet finne folk vid granskninger utbygging. Og det er aldri nok så viktig, en PhD, hva er en PhD? Det er en granskninger utbygging. Det setter folk for å granska. Og pura samtidig vi skulle ha små verskatlander. Ungen ivjon til at det gjør fantastisk oppe ofte til at man kan gjøre større ting i fremtiden. Men man skal være grøyre i det. Hvis du ikke har folk i omkvarene som har ganske en granskning utbygging, som har foreløyger til å gjøre noen sko av tingene, så at du kan bruke det, bare granskning, men også kunne bruke det aktivt, så det jo trobult å få oss tingene liksom, i det. Og jeg har hørt det, Lens Maria Skålen, Peter nevnt Flores Verskatland, her i ånden først nevnt, så det mer grøtt også, at det som har gjort det små verskatland ofte lenes opp et time som har gjort større verskatland og har en granskninger utbygging. Og det alltid veldig viktig at skulle vi til fremtiden skulle skapa et omkvarv, så krever det noen folk som har granskninger utbygging, til å si PhD i fremtiden. Og den går være at for ikke ha aktiva granskning alla tog. Og det med landa tog at jeg har selv veldig trobel for at ting henger sammen. Det er veldig sperter til kliniske omkvarv, men røyner jeg får det yngre sett vi. Og jeg skal bare legge det sørste. Og til at tog det så reelle tydninger vi ikke alltid er. Jeg vil få 20 kroner kanskje også i fremtiden, få penger igjen. Vi lykker alltid at det er strukturen som er her. Så det har vært just høve til at man bare kunne gjøre små verskatland, men også for sett PhD-verskatland en gang. Så vi kunne ha bæge, det er ikke et annet, men det krever allikevel at du folk i omkvarene som kunne lofte sånne folk som vil gjøre det små verskatland. Det er ofte en elve til at folk får gjøre mer i fremtiden. Så det er bare nok så viktig. Spyrene skulle ståle størst. Magne, hver skulle vi få penger fra til mer helsegranskning? Ja, så hver få pengene fra, det kan så komme til 18 år, men et stort... Ja, men det er resten jo, ja. Ja, 18 år, jeg skal bare si noe først, det er for meg. Det er at tar man i gang til å transformere et øke fra å være et semi-universitet og et sjukhusverk vi lyssnar og gransking, men vi organiserer den, så betyr det at så kommer man her til Lumsiniasetsen, så har vi PhD-prosjekter hvert eneste år, og neste år vil det ganske 4 innenfor helseøke som kommer forsvære sånne PhD. Men tar du fer fra å være PhD-lesende, hva gjør du så? Hva enda du så? Kan du enda sjående ut i det kliniske økene, så kan du gjøre storskakten, som Shai nevner, til at du hører en granskere utbygging. Men hvis du så skal granske hvor er det, et eller annet sted, og du skal ha heimsted inn i setsen til et eller annet sted, det kan være en person som arbeider setsen, noen som oppgraduerer sin utbygging via tagene PhD, men så krever det at nå skal du jo ha granskere til. Hvis du skal kunne menne de vi er som granskare, så måste du ha granskare til. Så for hver person som kanskje en fotlen undervisningsstarve, inn i setsen i det, som fer en PhD, men så vinner vi kommande personer sig rätten till halva till granskning. Det vill säga hvis man utdannar 2 PhD-er, men så har man skapat ett nytt törv och nytt startfot. Så det mer vill yngst vara att han männing som både i sjukhusversionen, men eisen i universiteten, at pengar fyller progressivt vi, at hvis man performar väl innanför ett övriga väl innanför ett öke, vid det att man har några PhD-er, man har några granskning, men så fyller pengar vi att kunna se att det är folk som är efter så man inte missar det. Det är annars inte det i öron stövon, än det som det egentligen blivit utdannade till. Så då är det samspel, tingene hangar samman för att kunna söka reisen 2020. Jag har sökt 2 för utan att finns pengar härifrån, men så har jag sänt till omsökningar vi är till lärargrunnar och finns pengar härifrån. Men för att kunna skapa större möjligheter att söka stora puljor så må vi styrka att det här infrastrukturen, så vi inte missa att det är folk som lötning är ett här, alltså och snacka om altruisk granskare innanför hälsoökning i förrjorna. Och om man missar stora parsta timen av golvet, visst är ända och i regnon klinisk större in i hälsoversionen, eller och i primärt undervisningsstörven in i setsen.
Och skulle vi ha en grund som sjukhusgrunden att det är också liknande som kan Ja, det hade jag absolut också det man skulle haft och man kunde även förstilla sig att det låg pengar och i till dömes att vi vill ha ett universitet en sjukhus och alltså nationellt sjukhus som landsjukhus är men så är pengar som så är granska pengar vi alltså du må Lassland och sjukhus nu må kunna räfästa och se att man har folk i halva granska störvan annars ber det attention inte till det att du kan som Jan säger inte arbeta som kliniker och fotlat och eller 200% och så vara effektiva granskare som samtidigt. Och så är det han som kanske kan göra något vid det här. Jenny, ser du att planer om att rättfästa hälsogränsningarna och röna finna mer pengar till det? Jag halte att ta kan nog se att och har gjort och har onkel spänt på inför in i mitten men det kan bara bli bättre och jag ser att Luca nämner här till nämnt hur ja det är en fantastisk utveckling inom för det allmänna men inom för det privata har det inte omedligt så det privata brukar några pengar på granskning och det är bara nog få år tar man tar sig om till att det privata det har inte bruk för akademiker det är fullständigt använt det så det är fantastiskt det finns pengar som stannar i grunden som saktans stund blir flott i sjukkassagrunnan och är grunnar. Jag vet att det är talan om affärer och realisera några av de pengarna men det finns några pengar i grunden som kunde bli gagnmustra hentan hot men det är ett politiskt ja, till en politisk parti som ska till för att få det här. Men jag hoppas det. Det är inte nöjt alltid för ner och nu tar sig omkritiken om men den är grunden som att och grad betalt i tar jag privat folk betalt i. Det är inte nöjt för ner ut han stora grunden som grad betala i landskassan. Det är grundar som saknas kunna få aktivera penningen så det som kommer till gåvar. Ja, jag har med jag får inte fortälja det där. Du är ju journalisten i förvänt. Men det kommer gott till. Ja. Det är spännande och vi här så är tojen och så är färden. Tack för det tid fyra i Pallpornon och alltid som ville komma att Här Annika. Här till Annika. Oh ja. Ja, jag halte det för att säga stora tack för det till panelet som har låtit er satt ni helt och till allt det som har lagt fram för i helt och annars allt som vi har samstarva vi i arbetet vid 20-gradsgrunden. Är exakt det som är samtøy med anna at ikke minst at granskning pengar til granskning er en utlova og det er ikke rakster, det er ikke utrørsler. Det har ometallig stor tydning at vi finna veier nå for å lofta øtlund tog gå arbeid som er gjørst, å få sett mer vi. Jeg halte det ser godt som landslagsmenn viser også at målagene ute i Europa og Horizon Europe er større og det er gagnet at det er enda bedre. Men det är också rätt som flera har visst då att det är snäga som kommer att betala förska granskning. Det kommer att säga att vi må ta vita vid alla stand fra för att kunna för efter pengar är stanna som må det ha äknar utöver och till det som ska läggas att säga att och räkna. Så det ångan du bara hetta eller hatta det alltid bäge. Det ångan du nocka för att kräsa. Vi har Lea halde vi fälla en ölla stora värra. Han är blivit next story en av värs. Han kan bli nek bättre. Och I vånja tar för etnast att finna några pengar är otroliga hörm om att han luttle vuxen skalt om 1 miljoner ölla gå så den luttle vuxen som var runder eller läggas att säga att gjortan till granskningsgrunden i futjolånet 2022 var skåren borstrater. Det var helt otroliga harmligt. Gjortan til granskare til grunnen har vært omlag 6,5 millioner i nekvar. Vi kostet ikke spekler, og ikke lenge siden jeg begynte granskere, det var faktisk en gilt, det er faktisk 14 år siden. Og da var gjortan til granskare grunnen 6,0, og 6,5 er det. Hvis vi råkner ikke alvor, så er gjortan til stål til granskning minka utrolig nekv. Her har vi ikke sagt at det ikke gjør det større ulover, 20 grunnen 30 millioner.
Bara det är ju fantastiskt. Jag vet att vi har golden neck till ES och det är harmligt att det är slukkast att få allt det efter som vi har golden. Här är det bättre än bättre skiparna vi. Här är neck som har gjort utlövergranskning. Men han ena puljan som är till granskning av världskattlander är det neckminnevärd än att värda i börjar granskaren. Så det är det allra största initiativ är man börjar här. Här är alltid att lagt inte ödleförn har möjlighet till att göra något här och nu. Och så är det att hinna möjliga grunnar annars som stannar tar kan man aktivera till ofta ett längst sockträck. Arbetet vid tjurverkasronen var otroligt spännande, men vi vet att det tog ifrån att man började ta som det in till de som hade bruk för pengarna och kunde bruka där. Så att intill vi tar en lost för tjurverkasronen så må man finna era vägar. Hvis jeg skal velge en av soverbosjonen som tar seg i kringkvarspunktet, så halte jeg, som vi har nevnt flere for det, at høres ikke alltid være en øye spennende sove, tog til å være noe nytt, vi har ikke rønt til før. Her har vi lotfastlige små penger, just øye større mån. Hinner er så rett, som Jan sier, eller kritikken sier, at det er ikke bära felen i själva som har gjort det arbetet kräver väl att det skulle göras i samstarv vi granskar om i förrjun så alla dessa världskattlander har gjort där vi går om samstarv vi granskar vi för som har lagt lä och som har vi till att få sättet till kost så det är det som vi alltid är den allra största läran det är detta samstarv och mera samstarv i mitten alla stånarna som är i mitten det folksliga och det elitera eller det akademiska i mitten det praktiska och det akademiska så vi är det som ska till så vi har sån så färdig att tacka för det men att det nå att ta en frågräng vitt och i hantna vi en bogamärke välkomna till det två antök vi sända så frågrängarna utlimsta stånar är stanna och så att vi hon lagt hemsidan chockläsna. Hvis det har några vimerskningar eller spurningar om tjurgasa grunn virksomhet med 18 år tiltaget så är det alltid välkomna att vända till kontakter. Tack för det.